Varför spelar ingen TP längre? Hjärnornas kamp, Per Lagerkvist på en O3. Jag hade 5-0 i nian och 5-0 på NA. Satt längst fram i klassen och hade med mig penna. Jag kan varenda land, kniv i ben i varje hand. Och så spelar ingen TP längre. Hur fan ska jag hävda mig nu? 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 Hallå och välkomna till TP-podden avsnitt 228. Idag är jag tillbaka i Malmö och det var faktiskt väldigt länge sedan jag spelade en runda TP. Även om avsnitten har ändå duggat tätt där ute även över jul och nyår. Jag hoppas ni har haft en skön vinter. Så här långt då är du en sån som gillar den här podden superduper mycket. Så får man supergärna gå in på patreon.com/tppodden. Och det är faktiskt enda sättet att kunna lyssna på den här podden varje vecka. Då får man lyssna på hela avsnitten varje vecka. Man får alla bonusavsnitt. Man får möjlighet att vara livlina i podden. Och visa också att man stöttar podden, vilket är extremt uppskattat. Idag så är det idel bekanta röster runt bordet och ett helt nytt TP som vi aldrig har spelat tidigare. Otroligt spännande i mitt lag. Idag sitter hon och skakar på huvudet uppgivet redan innan första frågan är ställd. Lisa Dahlin, välkommen hit. Tack så mycket. Jag kände att vi behövde utsätta oss för någonting. Ja, jag har haft det för lätt. Ja. Jag har fått för högt självförtroende helt enkelt. Ja. Så du vill ta ner mig på jorden igen. Och jag förstår det. Ja. Och du blir ju odräglig när det går för bra. Alltså jaha, det är det. Jag är ju lika dålig förlorare som jag är dålig vinnare. Så att det går inte riktigt att... Man måste hålla mig på en lagom nivå. Man kan inte riktigt parera det här. Nej. Det är ju ett under att du har med mig i en podd där man bara kan antingen vinna eller förlora. det är mina två sämsta lägen. Det är lose-lose för alla som lyssnar. För dig och för mig. Ja. Men vi ska spela tillsammans idag. Det tycker jag ska bli kul. Mm. Vårt motståndarlag är jag lite rädd för faktiskt. Och snett över bordet har vi ingen mindre än Valle Westersson. Välkommen tillbaka. Tack. Du är ju ändå frekvent TP-spelare. Men du har inte heller spelat den här varianten. Vi ska ju spela TP-80-talet idag. Mm. Spontan känsla. Ja, men det är väl bra. Jag minns ju allt. Jag var 6 år när 80-talet började. Ja. Jag var då, det blev ju 16 när det slutade. Ja. Så att det var ju innan jag började missbruka och sånt, så att jag minns nästan allting. Ja. Peak liv? Ja, det var 89. 89? Jag har inte haft kul sedan Berlinmuren föll. Nej, då hoppas vi kunna ändra på det idag. Det hoppas jag. Ja. Revansch. Och din lagkamrat idag, ingen mindre än Susanna Damic, välkommen tillbaka. Tack så mycket, vad kul. Ja, du har inte heller blivit utsatt för det här tidigare. Nej. Med 80-talet. Hur känner jo, du? Jo, det har jag. Jag var ju där. Så jag har absolut blivit utsatt för 80-talet. Ja. Men... är det ett årtionde som ligger dig varmt om hjärtat? Alltså jag tycker alla årtionden, jag gillar alla årtionden faktiskt. Jag har inga problem med tid. Är det inget som är bättre eller sämre? Nej. Jag tycker alla årtionden har sin charm. Förutom kanske 2020-talet. Ja, vad bra. Det finns bara en liten variant. Ja, du har alltid haft det kul förutom på sistone och du har haft det lite sämre. Jag tycker att de senaste åren har varit lite träiga. Jaha, ja. Något speciellt som har hänt? Ja, men det är väl... är något jag har missat eller? Nej, det är det nog inte. Nej, men det är som det allmänna tillståndet. Det är sant. Ja, ja. Ja. Förlåt, men, vad sa du Lisa? Ja, nej, ingenting. Ja. Inte jag står för. Men kanske kommer det en fråga om Berlinmurens fall till exempel. Just det. Ja. Om jag ska vara helt ärlig, vet inte när den föll. Nej, det var på 80-talet. Ja, någon gång där. Ja. Sent 80-tal. Ja. Jag tror att Valle till och med du sa det. Ja, jag sa nog det 89 va? Ska man kunna dag och sånt på det? Det har varit häftigt ju. Det kan inte jag. Okay. Ska jag vara ärlig med att säga. När är du född Björn? 87. Men jag för mig att det var det 6 november eller något sånt. Jag vet inte. För jag vet, det är ett sånt datum, vad var du? Jag jobbade ju såklart. Mm. Var? Så, när jag drev Fredman. Så jag vet att det blev god stämning. Ja. Ja, det enda sånt som jag minns som, där man skulle veta det är ju 9-11. Annars så har jag inget sånt som jag säger. Jag minns alltså när du fick reda på det liksom. Mm. Eller? Ja. Ja, men när man, alltså, så jag vet så här, när jag såg det på TV liksom, när det hände.
Liksom, när man, ja, men jag såg den sändningen om igen när planen flög in i husen. Ja. Ja, det kommer jag också. Var var du då, Björn? Då var jag hemma i mitt föräldrahem i Dalby. I vardagsrummet. Och jag minns till att jag såg liksom när det här andra planet flög in. För att det var liksom, de sände ju hela tiden. Så det är en sån som jag minns. Folk brukar säga så, jag minns vad jag var när Palme blev skjuten eller så. Liksom. Ja, det minns jag också. Alltså, alla sådana är så här, ja men det minns jag för då jobbade jag. Ja men Estonia, ja men det minns jag för då jobbade jag. Alltså jag har... Ja. Då kommer jag ihåg alla sådana katastrofer kontext, liksom. Är bara till för att påminna mig om vad jag jobbade just då. Mm. Ja. Hur många jobb du har haft. Ja. Jag minns att när Michael Jackson dog så var jag i ett köpcentrum. Men det är det jag minns. Ja. Ja, vilket? Ja. Ingen aning. Det var det som var stämningen av nyheten. Men nej. Det var också så att du fick reda på det 3 dagar efter han hade dött. Men just då var det säkert. Jag var ju barn. Galleri Stenbocken på Möllan. Nej, det tror jag inte. Jag hade aldrig varit finns ju Ica. Mm. Det finns thai-restaurang. Just det, pizzeria va? Det också. Eller? Kanske. Jag tror det. Det finns 3 eller 4. En av Malmös bästa gallerier skulle jag säga. Men det var säkert något såhär. Den och Kronprinsen. Kronprinsen har ju blivit den har så... Vilket lyft. Ja, herregud. Och att man får cykla igenom typ. Nej, det är alltså, det bästa. Prata inte ens om det. Får man? Ja, det är en sån cykelväg inom som man kan cykla. Ha. Ja. Så om man cyklar igenom och inte handlar någonting, då har man liksom... Alltså jag vet inte om man kan cykla igenom hela, men att det man kan cykla igenom någon del i alla fall. Och det tycker jag är en sån oerhört härlig känsla. Alltså att kunna göra, tänk bara... cykla igenom. Mm. Kunde man bara drömma om på 80-talet? Ja, det är det. Det var sånt vi drömde om. Tror du vi kan ha ett avsnitt live från cykelbanan inne i Kronprinsens köpcentrum? Jag ska undersöka det här. Och då kan vi rekonstruera när du fick reda på att Michael Jackson dog. Ja. För du spela liksom, jag vet inte hur gammal du var då. Men inte jag heller, jag kommer inte ihåg. Jag kommer inte ihåg när det var, för det är nyligen. Vad var det? Så var det men bort för ett quiz. Jag kommer ihåg, för jag jobbade på radio. Just det var då jag var i ett köpcenter. Det har jag ju varit med. Det här blir väldigt svårklippt, alla fyra pratar samtidigt. Minst en gång i hela mitt liv. Jag har gett upp det här med att klippa. Men, nej, men som sagt, TP80-talet idag, jag bävar lite, men det som är spännande är att det är, oj, nu ska det skålas här. Ja. Gör vi det? Jag måste göra klirret. Skål på er. Minnesjuice. Det kommer tillbaka, det försvinner. Parariva. Nej, men jag kände faktiskt, och det skrev jag också till er, det här är ett handplockat avsnitt, att jag var ute i väldigt god tid, om ni minns. Och hade inte spelat på länge, var bortrest under lång tid och tänkte så här, när jag kommer hem så ska jag spela in ett riktigt, det ska vara riktigt mysigt, trevligt och kul. E3 direkt tänkte jag. Är det absolut sant? Absolut, det är 100% sant. Och sen så tänkte jag att... Svårt att han hade fått negativt svar från... 10-tal andra, då var jag bryr mig inte. Jag väljer att vi lever i den bubblan nu när vi är utvalda. Ja. Men det är ni. Och sen så, ju mer jag tänkt på det, det är ingen som vill höra på ett trevligt TP-podd, alltså som är helt utan liksom utan motgång. Lite bitsk stämning. Så då tänkte jag, vi måste utsätta oss för någonting jobbigt också. Och då bjöd du in mig. Ja, precis. Nej, men då blandar jag in alkohol och TP80-talet. Ah, så nu, jag tror det blir en bra mix. Och det är lite speciella kategorier idag. Det är inte historia, det är inte geografi, det är inte liksom populärkultur. Är det glassar? Är det bio? 88. Det är gallerio. Det är GB-glassar som inte längre säljs. Skojar du med mig? Blå. Bebop. Banana Joe. Spöket. Vanilj. En sommar vanilj, att kan man fortfarande köpa. Ja, jag vet, det var dålig 100 spöket var. Kommer ni ha den glassen spöket? Nej. Men, ja. Det var lite karamell och så var det typ tugga med på den. Jag ska inte säga vad jag hade. Två kompisar slog var att vi skulle äta 100 spöket var. Och jag och min kompis Anders, vi åt ganska bra liksom, under hela sommaren. Men min kompis Ola, han liksom sköt upp det. Så när det var en vecka kvar så fick han liksom äta 10-15 om dagen. Glassar om dagen. Men alltså för barn känns det ändå som mådde väldigt illa. Bra, en bra grej. Vi var tyvärr inte barn, vi var vuxna. Ja, okej. Okay. Det är som att det sorgliga i det hela. Ja. Förlåt. Hur skulle du värdera det med vetskapen om att de var vuxna?
Att de gjorde det? Ja. Ja, jag gillar det. Mm. Så jag gillar sådana vuxna. Mm. Ni kanske visste någonting som andra inte visste i och med att det inte finns längre. Mot slutet av sommaren visste vi att det var en superäcklig glass. Mm. För jag tänkte också att ni kanske hade hört eller läst, för ni kunde ju läsa eftersom ni var vuxna, att den glassen skulle utgå och att ni skulle tack verkligen för att du har så höga tankar maxa mig, att du vet såhär, fan grabbar, det är sista sommaren med spöket. Nu måste vi bara, ja, vi måste maxa. Den glassen dansar nu bara en sommar. Hur ska vi någonsin få tag på tuggummin efter det här? Ja. Så. Jag var man tvungen att också liksom tugga tuggummit ut så att säga. Ja. Och det var också äckligt för att det blev när man har tuggummit i munnen när den kalla glassen att tuggummit var lite blev så där hårt. Ja, och så fast den här glasyren smälter så att det blev liksom kladdigt och hårt samtidigt. Ja. Mm, sämsta av två världar, Björn. Ja. Okej, okay, det var glassar alltså. Det är inte min starka. Nej, det men jag märker ju att du, Valle, du, det här har du. Jag tror att det här är ett helt bortslösat samtal för att jag tror att Björn bara busar lite med oss. Ja, nej, givetvis är det inte glassar som är en men jag är så jävla naiv. Tror du det på riktigt? Ja, varför inte? Ja. Nu ser de många kort är där. Kan de hitta på så många frågor om glassar? Ja, men inte bara. Jag har ju så många spöken. Tema glassar. Nej, nu tar jag till. Från 80-talet dessutom. Ja. Bara en GB. Första blå frågan här är hej domstolprofilen, slå vad med sina kompisar. Är det alltså 100 som är svaret? 100 är svaret. 100 är svaret. Ja. Du skojar Björn igen. Jag var också, för det skulle mycket väl kunna vara en hej domstol-fråga, fast inte på 80-talet. Nej. Nej, precis. Det var 00-tal. Precis, för då... Lisa, du ser så himla... Ja, det är jag. Är så. Jag vet inte, som att du är lite liksom bortkopplad. Ja, absolut. Jag tror bara du är lite chockad av att jag var så dum i huvudet och trodde att en hel kategori skulle vara GB-glass. Nej, men det är bra. Vi sänker ribban för vad förväntar ni på alla oss. Men vet ni vad? Den blåa kategorin på riktigt då är alltså nyheter och åsikter. Kända och okända och ökända historier som, om nyheterna som präglade 80-talet. Sen har vi den rosa. Den rosa är alltid underhållning. Så även här, givetvis. Så den är inte ändrad? Nej, den är inte ändrad. Däremot den gula som brukar vara historia är här att leva på 80-talet. Prylarna, grejerna som förändrade livet, kläderna som slog världen med häpnad. Och jag vet vilken overall de kommer ha. Vad sa du, vilken? Vilken overall som kommer vara svaret på en fråga. Fiskoverall. Takano? Ja, du menar, men du kan inte säga det redan nu. Jag kan också. Vi är de kommer glömma det. Ja, just det. Takano. En overall. Hade du? Va? Okay. Hade du en? Nej, jag hade inte. Nej. För det var lite mesigt. Aha. Ja. På min skola så gick det rykten om att Takano var japanska för minihora. Okej. Okay. Hade redan då tänkte varför döpte man sin firma? Ja, det var därför jag fick en. Det var innan ironin. Nej, minihor är också ett väldigt bra ord. Ja, det är väldigt konstigt. Ta betyder mini och kan. Nej, eller så har de omvänd ordföljd på japanska. Ja, det vet vi inte. Ja. Nåväl, vi får se när frågan dyker upp sen. Okej, fortsätt. Vad är det för kategorier? En brun då. Som är brun på det här. Som det var då på 80-talet också. Va? Och inte lila som den är nu. Är personer och personligheter. Vem gjorde vad och med vem och hur? Personligheter. Vad konstigt. Lisa, du får inte se så uppgivet ut. Personligheter. Vilka tror du dyker upp? Vilka personligheter? Vem drev Fredmans? upp personligheten, Susanna? Mina föräldrar har säkert pratat om något av det här någon gång. Men det är bra. Har vi ett livlina? Du kan bara ringa mig. Jag tror säkert, min pappa är säkert Patreon. Jag ringer honom. Oh, det hade varit jättebra. Det hade varit toppen. Den gröna... Tror ni så? Ja, det är naturvetenskap. Men det är olika sorters weed. Du, det är något som är intimt förknippat med weed, nämligen musik. Ja. Oj. Musik och musiker. Okej, okay. Men den från, har vi. Okej, okay, men vänta tills jag läste här. Fuck. Från Adam and the Ants till jazz i AZZ. 10 år med härlig musik. Ha? Ja, det är en Adam and the Ants, någon? Nej. Ja, jo, absolut. Det här är, alltså jag kan inte komma på en enda låt. Nej. Men han hade sån fin guldgalon på kostymen. Precis, jag inte och lite sån svarta streck under ögonen. Ja, alltså, lite sån New Wave-smink. Precis. Ja. Men kom ihåg, om vi får en fråga om New Wave-smink, svart under ögonen.
Då är svaret Adam. Tänk dig, kom ihåg. Okay. Och sen har vi då den orangea som är vad den ska vara. Idrottsögonblick. OS-triumfer, Guds hand och allt däremellan. Mm. Guds hand har jag talat om. Ja. Bra. Det säger jag inte mer nu om den. Nej. Jag tycker nästan vi ska rulla igång. Ja, det tycker jag. Kan du bara snabbt repetera vilka som var vilken, Susanna? Absolut inte. Nej, det var det jag vill. Det enda jag kommer ihåg är spöket klassen. Ja, det är tydligt att man börjar i alla fall. Ja, men då börjar vi, Lisa, alltså, rulla igång. Vi kör den gula tårtan, Susanna och Valle, ni kör den rosa. Och vi har antingen då... En blå eller en grön? Ja, då antingen nyheter och åsikter. Eller så är det ju då musik och musiker. Då tycker jag vi kör på musik. Okej, kör. Vi kör en grön. Ja. Och när man har ni ska få fråga också. Och när man har... Är det vi som läser det? Ja. Och när man har läst en fråga som man jättegärna... Jag har ett litet kryss. Kryssa med penna. Där ligger en penna där, där ligger en penna där. Men börjar du läsa, Valle? Absolut. Vilken tog ni? En grön tog vi. Grön. Vem sköt ihjäl producenten och basisten Felix Pappalardi 1983? Ja, precis. Felix Pappalardi. En Pappalardi. Ett riktigt namn såklart. Mm. Och inte påhittat. Nej. Felix, han var både producent och basist. Just det. Klassisk Felix... italiensk... Pappalardi. Basist i bandet Venezia Rhythm. Yes. Men han blir skjuten av sin bror. Det är det som är så sjukt. Okej, just det är det som är twisten. Ja. Vi ska inte säga ett namn, utan det är hans bror. Det är liksom Antonio Pappalardi. Men jag tror inte det står. Men det var hans brorsa som sköt honom över en arvstvist helt enkelt. Jep. Så var Jep. Det. Ja, men ni tänker helt rätt, men det var hans fru. Ja. Alltså, just det. Gail Collins! Ja, inget minne av detta. Jag har inte hört Felix Pappalardi. Aldrig, står det inte vad det är för band här? För det hade man ju velat veta. Men om vi hade sagt, aldrig hört talas om honom. Om vi hade sagt hans fru, men inte namnet, hade vi fått rätt då? Nej, det hade varit en sån billig gissning. Ja, jag hade gett rätt för det. Jag hade också gjort det. Ja. Vi är väldigt snälla. Ja, men bra, då har vi satt ribban lite. Vill du slå, Susanna? Var är tärningen? Där. Ja, jag ska testa. I sitt lilla bo. Ett! Ja, då behöver vi inte välja, då tar vi bara blå. Ja. Så ser vi vad det blir. Nyheter och åsikter. Vill du premiärläsa, Lisa? Jajamän. Vilket dödsbegrepp infördes 1987? Kan det vara ett hjärndöd? Kommer du ihåg det var sånt? Ska vi dra ut sladden? Ja, och då sa jag ja. Ja, men det var sånt man pratade om. För aktivitet kan inte vara aktiv dödshjälp. Det har ju med det att göra. Ja. Tror jag. Ja. Men jag vet att man pratade med hjärndöd. Jag det blev dig. Också att man sa på skolgården. Ja. Men kanske du hade gått ut skolan 87. Men vi sa, är du helt hjärndöd? Ja. Du kan inte äta 15 spöket om dagen. Utan att vara lite hjärndöd. Mm. Jag håller med. Jag säger det. Ja. Mm. Ja, det var helt rätt. Snyggt. Då får vi slå igen. Det lät så himla rimligt när de sa det. Ja. Det var. Mm. Men det hade varit helt omöjligt. Nyheter och åsikter var det. 4. Och vi skulle haft en åsikt om vi var för eller emot aktiv dödshjälp. Då får vi slå om. Ja, Susanna, vill du ha gul eller brun? Jag kommer inte ihåg. Men det är snygga skor på gul. Gul är leva på 80-talet. Ja, för guds prylarna, skor. Kläderna. Ja. Ni har ju levt om vi inte kan leva på 80-talet så är vi ju jävla pappskallar. Vad kallas det som man sedan 1980-talet kan göra för att genom fostervattnet konstatera missbildningar på fostret? Mm. Alltså, sån... Vad heter det? Ja, alltså... Genom fostervattnet. Det är inte ultraljud. Det är inte fostervattnet. NUP-test är något som heter. Gud vad du är bra, ja. Men jag kommer inte ihåg vad det var. Men det tar vi. Okej? Okay. Ja. Vi säger NUP-test. NUP-test. Rätt svar är fosterdiagnostik. Ja. Vi känner oss besegrade när vi är det. Ja. Mm. Ja, ni är inte, ni liksom klagar inte och skyller från er. Nej. Utan det är bara att gå vidare. Det har vi inte gjort sedan 80-talet. Fostervattensprov. Men det är ju inte... Fostervattensdiagnostik. Nej, det är ordet var inte. Ska vi ta en underhållning? Okej. Okay. Absolut. Vill du läsa den här gången? Ja. Glöm inte att sätta prick sen på lappen. Blir Björn glad. Ja, orange då, va? Eller rosa?
Rosa. Vad är gentle i Barbra Streisand-filmen med samma namn? Touch. Oj, vad snyggt. Vadå? Det lät så himla. Vad är gentle, sa hon? Ja. Vad mer kan vara gentle? Gentle. Men det... Gentles. Gentle genitals. Gentle genitals. Men touch lät väl jättebra? Ja. Ja. Ja, vad säger du? Touch. Touch. Det förstår jag inte riktigt. Nej. Men gentle. Eller bara så att det är en hund. Det är alltså, väl om du vill ge bort stavningen. De tänker med G som gentleman. Okej. Okay. Då gör vi så här. Aha. Gentle. Y-E-N-T-L. Gentle. Jag ursäkta, men jiddisch är inte flawless. Nej. Vad var gentle? Du tappade väl din jiddisch under pandemin? Var inte så ja, det jag hade precis. Så jättetråkigt. Okej, men då nu... Läs den en gång till nu. Säg en gång nu. Med. Vad är gentle i Barbra Streisand-filmen med samma namn? Det måste vara touchy. Men, jag bara kör som word association, verkar gentle, vad det är för någonting. Och Valle pratar om jiddisch. Gentle. Det låter som en... Är det liksom en... by? Är det en... En fest? En fest? En kaka? Dum du kommer känna dig när det är kaka. Ja, du skrattar alltså, åt mig. Nej, jag skrattar inte. Jag bara, jag skrattar åt att jag själv inte hade kommit på jag själv. Jag känner igen att jag har sett det ordet förut. Okej. Men i vilken kontext vet ett bageri inte. Idag. Gentle. Jag vet inte detta. Det är kanske en filmen har samma namn. Ja. Heter filmen då Gentle. Gentle. Och det är att fan vad nej jag vet inte. Då är det en sång. Nej, vad sa du? En kaka sa du. Ja, det sa jag. En tårta. Ja, vi sa det. En tårta. Det är en flicka, en judisk flicka. Ja, det hade jag hört talas om. Fan, det är... ja, så jag tror att gentle är jiddisch för flicka. Mm. Ja. Okay. Nu kommer jag ihåg all min jiddisch. Nu kommer den tillbaka. Ja. Pandemin är över, Susanna. Ja. Vakna, kom igen. Okej, okay, jag gjorde i alla fall en liten. Ja, extremt laddat att prata jiddisch i den här podden just nu. Kommer att lyssna här. Ja. Ni har pluppchans. Grön pluppchans. Du vet inte vad det är för ämne, men vi känner. Nej, det känns så. Är det jag som ska läsa? Mm. Det är någonting med 80-tal. En grön. Ja. Okej. Okay. Vilken svensk tävlade med bidraget Stad i ljus vid Eurovision-slagarfestivalen i Dublin 1988? Ska du ta den? Tommy Körberg. Ja. Det är en fråga vi hade kunnat. Den hade vi faktiskt tagit. Det ger mig faktiskt vill jag föra till protokollet. Vi är inte helt ute här. Alltså det är visserligen 1-0 och vi har inte svarat rätt. Men, vänta, det var en tårta ju. Absolut. Oh, på Tommy Körsbär. Den har ni verkligen förtjänat också. Säkert var tufft. 6. Ja, det kommer vi direkt in i. Nej. I ett land. Jo, i detta spelet gör man det. Oh, ja, det gör man. Oj. Ja, köp en brun. En brun. Vad var nu brun? Heller. Det är personer och personligheter. Ja. Såklart. Ja, det är Tommy Körsbär. Det kan det vara. Ja, det kan det. I vilket land blev den pragfödda Martina Navratilova medborgare 1981? Var blev hon medborgare? Spelade hon tennis? Ja, eller? Tennis. Vad sa du, vad var hon egentligen? Eller vad var från det? Prag. Ja, precis. Hon är från Tjeckien. Alltså 81? Ja. Okej. Då flyttade hon till Amerika kanske? Ja, jag skulle också säga USA. Ja, vi säger The United States of America. Och det har ni helt rätt i. Ja. Och ni har plupp igen. Fuck. Det är så fint namn tycker jag, Martina Navratilova. Ja. Det vill jag heta. Ja. Spaven från Boston. Kan jag heta det nästa gång jag är med i din podd? Björn? Absolut. Tack. Jag kan till och med klippa in det nu om du vill. Nej, jag vill ladda. Ja, absolut. Jag kommer ha pannband. Ja. Får vi slå igen? Ja, fyra fick jag nu. Vi fortsätter blå, ju det, grön, såklart. Liksom, är det där? Ja. 1, 2, 3, 4. Och det är en grön. Du är inte pluppchans i alla fall. Nej. Vad var nu det? Vem sjöng Kiss, Kiss, Kiss på baksidan av singen Just Like Starting Over?
Feels just like starting over. Hade du börjat på radion då? Jag vet inte vem. Jag vet ju vem det här är. Vet du det? Minns du vilket jobb du jobbade på när den här låten släpptes? Jag kan säga det själv. Ja, vänta. Ja, fan, jag sjung lite bara mer på den då. Toppenlåt. Hör jag det? Det är typ Electric Light Orchestra. Är det ett svar? Eller han Jeff, vad heter han? Jeff, alltså om det var sångarna han hade gjort en solokarriär. Fan, heter han i efternamn då? Ja, detta är bra, Susanna. Är det bra? Det, ja, det är jättebra. Men? Jag vet inte vad han heter. Men jag Jeff, är underbart någonting att du på kunde... B. Jeff B, någonting. Jeff... Ja, det är inte Buckley eller Bezos. Nej. Nej. Det är den andra, det är den tredje. Jeff... ja, jag vet Bagan. Inte. Jag säger Jeff... Jeff Prince. eller Electric Light Orchestra. Okej, okay. Ja, du ger några alternativ. Synd att du inte sa Yoko Ono. Oh. Det var ju synd. Ja. Jag tyckte det var tur. Okej. Okay. Att hon inte sa det. Ja. Men undrar om jag hade helt fel på den där starting over. Du får jag tror det var fel. Klippa in och jämföra dem, Björn. Ja. Jag ska klippa in och Susanna sång med Yoko Ono sång om det är den. Ja. Det vill vi veta. Det ska jag. Lyssnarna vill veta. Lyssnarna kräver ett svar. Nu ska vi ha en gul fråga. Och gul var... Kul för. Kul. Jag vet inte vad det var för. Vad kallas lagrad bromsenergi som utnyttjas som drivkraft för fordon? Lagrad brons. Nej, broms. Ja. Lagrad bromsenergi som utnyttjas för fordon. För drivkraft i fordon. Detta är så konstigt för nu. Förlåt, nu är liksom svaret på frågan på framsidan. Ja, men då är det, du har, om du vänder på kortet och inte visar oss så är det en bild där. Och då är det liksom att de här frågorna på något sätt liksom hör ihop med den här bilden. Det kan vara en... Denna frågan hör inte ihop, men ja. Okej. Okej. Lagrad bromsenergi. Ja, alltså det här är ju fysik då. Som gjorde vad då? Skapa driv... Utnyttja som drivkraft för fordon. Alltså det är så som man har i elbilar nu för tiden, ni vet. När man bromsar en elbil så laddar man upp batteriet. Ja. Vad kallas varför det? Myntades alltså, det begreppet på 80-talet då kanske? Jag förstår inte varför det är 80-talet, men ja. Det här känns som ett uttryck som man kommer att ha hört. Bromsenergi. Det är inte... Nej. Jag ska komma på bil, servo... Servostyrning. Ja. ABS. Kinetisk energi, inte sånt. Nej, och lagrad energi. Lägesenergi, det är inte det. Va? Inte det, läge. Nej, för det är väl bara när det liksom nej. Är stilla. Vad är kinetisk energi? Det är någonting när det är tryck eller något sånt där, va? Jag kommer inte ihåg. Men kan det inte vara det i så fall då? Vi kan ju gissa på det bara för att det känns som att vi inte kommer... Nej. Men det kommer kanske... Ja. Vi gissar på det. Bra. Kinetisk energi. Ja. Nej, det kallas för returkraft inom parentes 1986. Aha. Om det är något begrepp som lanseras då, inte vet jag. Nej. Ja. Kallar man det fortfarande? Jag har aldrig hört talas. Nej. Jag har aldrig hört det ordet. Ja. Jag förstår inte kopplingen. Men, vad var det för bild? Det är på Dynastin, tv-programmet som kom efter Dallas. Mm. Ett av två program som handlade om en oljefamilj. Som gick på 80-talet. Konstigt. Ja, nej, den... Okay. Ja. Jag tror att kinetisk energi är rörelse. Ja, det låter... Okej, okay. Nu är det vi igen. Vi lämnar över med varm hand. Ja, jag slår. Mm. Tre. Åh, tre, det är bra. Mm. Rosa där, underhållning eller gul. Jag kommer inte ihåg vad gul. Leva på 80-talet. Vi går till gul. Leva på 80-talet. Ja, det är bra. Nu har vi också, nu har ni också här en bildfråga och jag vet inte heller om det här hör ihop. Jag vet inte, jag fattar inte bildgrejen. Nej. Men så här är frågan i alla fall. Det är en ja eller nej fråga och den lyder så här. Tittade barn i kabel-tv-områden mer på tv än andra barn gjorde under 80-talet? Tittade barn på kabel-tv? De som hade fått kabel-tv tittade mer på tv än vi som hade vanliga markburna. Jag tror det.
Jag tror också det. Så tolkar jag också frågan. Ja. De jag kände som hade kabel-tv, de tittade ju från morgon till kväll när de var lediga. Och sekunden efter de kom hem precis. Från skolan. Jag tror jag också det. Alltså, liksom, om det var under, för att leka med så, kompisar som hade kabel-tv. För var att det under någon speciell period eller var det bara alltså, när det kom om man tittade på under medierna? Under 80-talet. Jag säger ja. Vad säger du? Ja, jag säger också ja. Ja. Det är helt rätt. Ja. Vad det konstig fråga. Lite det känns konstig så här. Fråga. Självklart. Ja, det fanns fler. Användes internet mer efter vi fick tillgång till internet? Ja. Jag kan också berätta för alla som inte har tittradio att Björn har ju jättevackra gula kläder på sig. Ja. Som eftersom vi var på plump. Gul fråga. Ja. Tack, tack. Jag, det var ju min första jobbdag idag på skolan och hade den här tröjan på mig och... Jag tror tre kollegor i skilda situationer sa åh, du kommer med solen. Mm. Ja, just det. Lärarskämt. Men hade du den gula kepsen också till? Ja. Ja, men då... Men det är också då är det borta på solsemester sju veckor och kommer med den. Det är klart, första. Du känns det fel att inte säga. Ja, att säga. Ja. Nej, jag får skylla mig själv, jag hör just, det nu. Du tog solen med dig, säger jag. Ja. Alltså, sånt... Jag menar, det var ju upplagt. Ja, nej, jag ber om ursäkt. Det är väl inte det, det var trevligt. Men nej, vad säger jag? Var är vi nu? Vi kom på rosa. Vi kom på rosa. Okay. Vem spelade Mick Crocodile Dundee? Paul Hogan heter han. Paul Hogan, ja. Ja, helt rätt. Snyggt, då slår du en etta här och kommer in på blå tycker jag. Mm-hmm. Jag slår med vänstern, för den är kass. Mm. Ah, tre. Det gör ingenting. Vi kan klara en grön till. Grön. Kaxigt. Vilken grupp fick stort genomslag med Down Under eftersom det lanserades i MTV 1982? Alltså vilken grupp? De heter Men at Work. Precis, och jag hörde det när jag var på jobbet. Naturligtvis. Ja, ja. Så det kom men det var 86 eller? När kom den? Stora? Ja, 87 82. Var det. Jag svarade för jag precis sa att 87 var en sån tågluffarlåt som alla... Precis, den, ja. Men 87 var ju det året när så jäkla många svenskar åkte till Australien. Kanske för att just Crocodile Dundee ja, jag tror jag. Lite annat som musik. Just det, det var något så... inslag tror jag också på så här, Stina med Sven eller sånt när de hade en opalgräva där. Som, ja. Pappa får jag gräva opala imorgon? Så, det går inte. Jag drömde i alla fall om att åka till Australien så fort jag hade gått ja, ut. Jag var där. Skolan. Typ hittade du opaler? Nej, jag letade inte. Ja. Jag drack nog mest öl. Ja. Tramsade. Ja. Fosters. Absolut. Jag kan ju prata hur länge som helst. Ja. Vems tur är det? Ja, det är ni. Oj då. Ursäkta. Vad är det? Vad händer nu? Vad är det en jobb? Jag slår igen. Det slår igen. Fem. Gul eller rosa då? Underhållning eller livet på 80-talet? Åh, vad svårt. Livet på ja, ja. Eftersom Björn har tagit solen med sig hit så tar vi gul. Ja. Är det dina gula foppatofflar där borta också? Nej, det är det faktiskt inte. Nej, det har varit för mycket. Mm. Okej, vilket svenskt ord började man 1981 använda för windsurfare? Varför skriver man det med dubbel? Windsurfare. Windsurfers. Jag tror det är Petrinas foppatofflar faktiskt. Mm. Alltså, vilket ord? Vilket ord man använder för windsurfare? Varför använder man inte ordet vindsurfare? Ja, det kan ju vara så att Svenska Akademin rekommenderar precis som att backpacker skulle heta ryggsäcksresenär. Alltså, typ någonting, alltså vind... Alltså det är så jävla... Vindseglare kanske? Nej, vindseglare är ju fasen alla. Brädseglare! Brädseglare, det kommer jag ihåg. Det, ja, det säger vi. Rätt. Nej men sluta, vad är det för jävla ord? Jag vet, jag har svårt att säga, vad fan? Brädseglare. Så fult ord, ingen har använt det. Sen dess. Nej. Alltså sen innan du sa det nu. Mm. Det är tillbaka när vindsurfare finns. Vi ska börja säga brädseglare istället tycker jag. Ja, vi har ju ett vackert svenskt ord. Ska vi använda jag kommer ju ringa till dig och bara säga. Surf är väl också... Surf är ju ett engelskt ord. Mm. Och vind med W är ju engelskt. Ja, det gillar jag inte. Att det var med W. Men jag tycker... Nu håller vi oss till ryggsäcksresenär och brädseglare. Mm. Brädseglare. Bara för det vill jag börja med brädsegling. Ja. Nu ska jag ska googla runt och höra av mig och bara fråga. Ursäkta, kan man brädsegla hos er? Ja, men det kommer bli Magnus Uggla sjunger det. Segla bräda, paddla fors. I vilken låt? Den här stackars medelålders disco-kaj, du vet. Ja, okej. Okay. Ja.
Nu har de lagt in paddel om den här. Ja, verkligen. Okej, förlåt. Vad är det? Segla, bräda, spela paddel. Ja, eller vad har vi för fråga då? Den kommer här. I vilken film spelade Björn Skifs kemiläraren Conny? Jag vet inte. Strul skulle jag säga, för det är typ den enda film jag kan med honom. Ja, men jag har inte sett den. Va? Har du aldrig sett Strul? Nej. Du har sett Strul, Lisa. Jag vet inte vad Strul är. Jag, alltså, är jag har sett Drömkocken. Den har jag sett. Kulturskymning. Inte sett Strul. Ja, den har jag jobbat, eller? Jag har inte tid att gå på bio. Vet inte, men Strul är givetvis rätt svar, så att slå vidare här. Jävlar, vad mycket spö. Vill du slå igen? Har vi svarat rätt på en fråga? Nej. Nej, vi har inte det. Men vi har kunnat ibland kanske. Tre. Då hamnar ni på en orange. Det är skönt. Det kan en gul. Vad var det? Det är sports, idrottsögonblick. Oh, det är spännande. Mm. Svårt. Ja, det är det. Vad vann Meri Bodelid som första kvinna? Mm. Meri Bodelid som första kvinna, måste jag fundera lite. Är det antingen då en sport där män och kvinnor tävlar tillsammans, eller var det nytt att kvinnor började tävla kanske i det? Kanske nytt att kvinnor började tävla i det. Vad har vi då för någonting? Vilket år var det, så du? 8 år. Nej, det tror jag. Nej, det var inte år. Nej. Försök inte liksom dra ur mer. Mer i Bodelid. Som att jag hade kunnat. Nej, Nej, fan. Mer i Bodelid. Mer i Bodelid. Eller är det en dansk? Jag vet inte fasen. Men vad skulle det kunna vara som kvinnor inte gjorde Mary tidigare? Va? Mary. ja. Alltså 80-talet var ändå. Så det kan ju inte vara något sånt. Vad hon vann i, sa du? Det kan ju inte vara så typ något maraton eller något sånt. Då måste man ju redan ha kvinnor fått vara med. Kan det ha varit så här speedway eller något motorgrej? Som, någonting där man tidigare har varit lite orolig för G-kraften skulle bara stöka till det i livmodern. Ja, precis. Kan det? Och inte ångtåg, det går 15 km i timmen. Ja. Är det brädsegling? Det kan vara brädsegling. För det kan ju inte vara cykling. För det kom de ju på tidigare att det inte var så farligt för kvinnor. Precis. Man kunde få cykelansikte. Just det vill man inte. Nej, men det här måste vara något annat. Som... Alltså, ska vi säga Formel 1? Ja, vi säger Formel 1. Eller typ gör något sånt. Ja. Ja. Det hon vann var ett officiellt Vasalopp. Det var helt otroligt. På 80-talet. Alltså att det var första gången. Det är helt skandalöst. Ett officiellt Vasalopp. Ja. Skäms tjejer. Men var det att det inte fanns? Men vadå? Det var ju inte att inte... Jag bara lägger det på oss. Skäms tjejer. Varför det är otroligt? Därför att det borde ju vara tillåtet tidigare. Ja, det var ju tillåtet, men det var ingen som hade vunnit. De får ju åka snabbare. Jag trodde, men var det blandat killar och tjejer som åkte och så vann mer i Bodelid, eller? Om det var ett kvinnolopp så borde det ju alltid vara en kvinna som vinner det. Ja, i så fall var det då att det var första gången det var ett kvinnolopp. Ja, och då var det ju dåligt. Aha. Mm. Och då var det ju för, de var det ju hållit sett. Upp ett par år till, eller? Men tjejvasan finns ju. Nu ja. Fråga mer i Bodelid. Men hon, det var ju tack vare henne. Men hon kanske hade vunnit tjejvasan flera gånger. Och sen bara, men nu ska jag köra storvasan. Liksom. Så kan det vara. Mm. Och då vann hon. Hon hade ju tränat så bra i så många år. Ja, hon visst, var ju skitbra. Hon hade men så det var bra också år. I så fall första gången det var en kransmas. Ja, jag tror så, hon hade så bra hår. Och jag hade hon också. Hon hade en sån, hon hade en sån otroligt bra hårdag. Istappar så rakt bak. Som det var som ett sånt segel. Så det, vinden bara drog henne. Alltså, det var medvind. Det är också, läs frågan en gång till. Vadå? Vem, vad, okej, snälla. Vad vann Meri Bodelid som första kvinna? Hon vann som första kvinna. 1981 gjordes Vasaloppet för första gången sedan 1926 öppet för kvinnor. Bodelid kom där i mål som snabbaste kvinna med åktiden 5 timmar 28 minuter och 8 sekunder. Med tack vare en väldigt högt sprayad lugg som funkar som ett segel. Med det nådde Bodelid 411 plats. Men va? Då vann hon ju inte. Hon vann. Någonting vann hon. Och hon var i mål före drygt 9000 manliga skidåkare. Men hon kom alltså 411. Ja, men alla kan vara bättre än 9000 män. Men det, man ska ju vara bäst. Ja. Men hon var då första kvinna i mål i ett Vasalopp. När alla åkte samma. Så fattar jag det. Okay. Men att säga att man vann Vasaloppet. Lite konstigt formulerat där.
Ja. Ja. Backning till frågeskrivarna. Alltså nu hatar jag Meri Bodeli lite. Gör det? Ja, det känns som att hon har lagt ut. Men det känns lite som att hon har gjort liksom ett LinkedIn-inlägg där hon har skrytit om någonting. Och så bara, ja, fast det var inte riktigt så. Det bara, precis. Alltså nej, jag fick inte befordran. Men jag, 9000 män fick inte heller befordran. Nej. Alltså så känns det lite. Ja, ja. Ja. Du tycker hon är en förrädare? Nej, gud. Så, gud, vilka hårda ord. Men det var inte hon på 80-talet, då använde man det hela tiden. Hon var ju också en pionjär. Tror hon lever fortfarande? Var ju en pionjär. Det var jävligt god kaka och bakat, Lisa. Vad bra. Ja, men det stod också att det var väldigt många kvinnor som hade åkt Vasaloppet fast gjort det under manliga namn och utklädda ja, under de här åren när man inte fick åka. Så jag vet inte riktigt vad hon gjorde egentligen. Ja, det enda hon åkte utan... Boston Marathon första gången som de försökte stoppa henne hela vägen. Jo. Typ. Vad heter hon? Det kommer jag inte ihåg. Mary Bodley, det är samma. Hon var cool. Ja, det var det. Hon får vara med på din LinkedIn. Ja, ja, verkligen. Grön eller blå, Björn? Typ, jag tycker vi tar blå. Okej då. Vad var det? Vattendrag. Det var en nyhet för åsikter. när man spelar om 30-40 år, när man spelar typ om detta årtiondet, så kommer det vara frågor om vilka män som vann kvinnogrenar först och sånt där. I trans. Exakt. Så vad var den här simman bäst att göra? Första trans. Nej, gå inte in i trans-skämt. Det är inga skämt, det är en verklighet. Det är en diskussion. Wow, Björn kommer få så jävla mycket skit från trans-community. Först jiddisch. Ja, hela Palestinasvansen först kommer. Först ger du in i den konflikten och nu bråkar du med transgänget. Jag bråkar snälla, verkligen okay. inte. Okay. Jag satt och undrade vad det var för sånt kryssschema du hade vid dig. Men nu är det väldigt uppenbart. Sitter och bockar av. I fucked up these guys. Så har du så fem bockar. Jews, Palestinians, trans. Vi ser väl, det finns fler från er. Ja, men allvarligt talat, det här med svarta alltså också. Men jag ska inte säga färg. Nej, just det har du ju sagt tydligt. Ja. Du ser inte färg och alla årtal är lika bra. Exakt. Mm. Utom 2020. Eller årtionden. Årtionden, förlåt. Man slår ut det. Vill ni ha en fråga, eller? Om vi vill. Mm. Och gärna en som vi kan. Vi behöver lite boost. Och vilken var ni på? Blå. Vilken berömd reggae-musiker uppträdde vid firandet av Rhodesias självständighet? Jag kan exakt en reggae-musiker. Musiker. Ja. Och det The är... Wailers. Jag okay. vet inte om vi sa det istället. Dr. Bombay. Just det. Men ska man bara säga Bob Marley här, eller? Ja, det är väl det säkraste. Det är så himla dumt om vi slänger till något annat och säger det. Men nu kan jag också låta som en idiot, men ibland är det bra att liksom ändå slänga ut. Men när dör Bob Marley? Men vad då? Lever han på 80-talet? Ja, det i mitt huvud gör han absolut det. Ja. Ja. Ska komma en dokumentär om honom nu? Eller nej, inte en dokumentär, en film menar jag. Okay. En spelfilm där någon precis. Spelar. Vem spelar Bob Marley? Säkert någon av hans söner. Jag kommer inte ihåg vad han heter. Varför kan inte en av honom? Varför kan inte en av hans döttrar spela honom då? Precis. Varför kan inte någon av Skarsgårdarna spela? Ja. Nej, det hade ju väl varit det enda riktiga egentligen. Ja, precis. Ja. Bill Skarsgård är det enda rimliga. Ja. Men han svart Ariel, vit Bob Marley. Ja, men vad sa ni? Vad säger ni? One men, Love tror jag den ska heta. Men alltså det kanske är jätte... Alltså, är det klart? Det gjorde han säkert. Mm. Han blir skjuten. Och så. Men jag menar, men det kan ju också vara liksom... Alltså jag tänker på sån som Peter Tosh till exempel, som känns väldigt politisk. Från Tosh 2.0. Va? Va? Också från The Wailers. Men som också känns väldigt mycket så här politik och liksom, kunde det vara den här festivalen var? Civil rights. Det var Rhodesias självständighet. Okej, okay. Ingen klassisk musikfestival på det sättet. Ja, men det var bara en gång. Det så jag sa, nu svarar vi Bob Marley. För varje år i Karlstad. För människorna var det ju såklart en festlighet. Ja, det var det. Nej. Det var inte så att man köpte biljetter. Nej, men då tycker jag absolut visar. Har du bandet för att vara med på vår självständighet? Jag vill köpa 3 dagars till Rhodesias självständighet.
jag satt mest på campingen, kom aldrig in i själva självständighetsfirandet. Tältade ni eller hur? Förfestandet, försjälvständigandet på campingen. Två dagar innan självständighetsdagen var så jäkla bra. Men det kom alltså, det året regnade så mycket på självständigheten. Man åkte dit och satt i sitt lilla lärhus och bara... Wow. Gjorde de ju året om. Det gör de ju alltid. Nej. Nu, där bockar hon också. Ja, jag tänker att jag måste ju. Alltså jag måste dra alla strecken. Alltså jag har längtat efter att bli cancelled. Jag har sagt så mycket hemskheter, men det händer liksom aldrig någonting. Kanske nu. Nu har vi irriterat många. Vi fortsätter med det. Säger vi Bob Marley? Ja. Det gör vi. Det är rätt. Tack för det. Ja, såklart. Då levde han på 80-talet. En del av 80-talet. Och namn till... Bytte han... Har han bytt namn? Rhodesia bytte namn. men och det här vet man ju. Det blev Zimbabwe. Zimbabwe. Ja, kör. Brun. Brun, tack. Läser du? Personer och personligheter. Jag ska se om jag kan läsa den här utan att kränka en folkgrupp. Nej, ska du göra. Nej, men det är det sista du ska göra. Så rör inte samerna. Du nej, rör inte så. Nej, vänta. Lappa, säger vi. Nej. Susanna som ska säga det. Nej, okej. Okay, han dog 1981. Ja, så att jag sa att han levde på 80-talet. Jag tror att han var obildad. Ja, precis. Men jag tror också att han dog i cancer. Inte ja, ja, ja. Nej, men han har blivit skjuten, men han dog inte av det. Nej. Okej. Okay. Det jag ville påstå. Och sköt in. All right. Vill ni höra? Du tänker på 50 Cent. Blev han skjuten? Alltså, inte så att han dog. Men jag tror att de sköt in mot hans hem typ. Oj. Och att han började preacha mycket peace och sånt. Mm. Han var för mycket fredsivare. Ja, precis. Han var pionjär inom slut och skjuter. Han upprörde folk. Ja. Okej, vill ni höra? Inte helt så mycket som Susanna Damage, men ja. Absolut. Okej, men här kommer en fråga då. Med vilken vitvara, får man säga vitvara? Ja, det är okej. Va? Ja. Jaha, okej. Okay. Med vilken vitvara förknippar du svensken Balsam von Platen som avled? Får man säga avled? Heter han Balsam? Balsam. Balsam på patten heter han, ja. Okay. Balsam för själen, som vi kallar honom. Vänta, nej. Han heter Balsar. Baltzar. Som är Balt. Baltasar. Okej, okay, utan en fråga mitten, jag kan. Ja. Baltzar. Balsar von Platen. Okej, med vilken vitvara förknippar du svensken Balsar von Platen som avled 1984 efter att ha ägnat ett helt liv åt olika uppfinningar? Krossad av kylskåp. Eller tror du att vitvaran är kopplad till hans många år som uppfinnare eller sättet han dog? Det var jätteroligt. Alltså, ja, han uppfann ju diskmaskinen, men han blev ju krossad av en kylskåp. Så det är det man förknippar honom med. Vilken mikro. Jag fick aldrig någon riktig breakthrough för en sån här krossade det där kylskåpet ju. Ja, men kylskåp, varför inte? Alltså, jag kan... Inga vitvaror. Inga vitvaror. Jo. Mackgrill. Mackgrill? En fisk. Men vi säger kylskåp, tycker jag. Ja, ja. Det är ikoniskt. Mm. Ja, det är en ikonisk vitvara. Ja, det är rätt. Ja, yeah, baby. Snyggt. Underbart, Lisa. Så jävla snyggt. Det är Word rätt Association svar. Funkar alltid. Han dog 1984. Det är helt av otroligt. Kylskåp. Var det associerat till kylskåp? Hur har han dog? Folk dött av att bli krossade av kylskåp? Absolut. Absolut. Ja, ja, ja. Det ska men det är också räddat liv. Kolla YouTube. Det finns säkert 10 kylskåpsdöda på YouTube. Ja. Mm. Ja, älskar ni den scenen i Indiana Jones när han hoppar in i ett kylskåp för att undvika. Just det, atombomben. Det tycker jag är perfekt film. Ja, så jäkla bra reklam för kylskåp. Ja, att man och för atombomber. Absolut. Och så farligt är det inte. Men det är den sämsta Indiana Jones-filmen. Alltså, får man faktiskt... Har du sett alltså, ja. Ja, den är ganska bra tycker jag. Det tycker jag också. Vilken är den sämsta? Den där kristallskallen? Jag hatar den med jättemyror. Men det är för att jag är rädd för myror. Ja, men den... Den tredje, fjärde.
Alltså jävlar. Kalima alltså, är ju svinbra. Det är den andra, den är jättebra. Ettan behöver man inte säga, för ettan är ju bra. Ja, och sen så trean är de i Venedig. Och sen så gick det ju då 20 år, sen så kom fyran. Det är den som börjar med kylskåpet. Förfilmen är bra. Ja, den är lite löjlig med de här dansande också... fjantarna i Sydamerika. Nu har vi kränkt ursprungsfolken i Men är inte det Kalima? De dansande fjantarna som du... Kalima är tvåan när de är i Indien. Precis, för jag tycker den är lite löjlig om det är trean. Är det Venedig och den där blonda? Som lurar honom. Exakt. Du tycker den är lite tramsig där de framställer nazisterna som de onda. Sasa inte mot nazister exakt varje. Den tycker jag är lite tramsig. Ja, du börjar samla på mig lite pinnar här. Ja. Oh, jag slog en pluppchans. Oh, bra, Lisa. På gul dock. Okej, okay, läs du. Från gul fråga här. 1986 bestämde det att man skulle ha ett visst antal reflexer på cykeln när man cyklar i mörker. Hur många? Du ska ha idag ska du ha lampa fram, lampa bak, reflex på vardera sida. Så två. Så fyra, eller? Eller ja, just det. Det måste kanske vara reflex där bak också. Men måste du inte ha... Du jag måste har en reflex bak på cykeln. Och man ska ha på båda sidor cykeln också, vet jag. Mm. Men frågan är om man måste ha det fram. För jag tror att du måste ha en lampa där fram. Då kanske över kurs med reflex där fram. Tre eller fyra, tror jag. Nu är det pluppchans också. Det här är en sak man kan spekulera sig fram till, tycker jag. Mm. Det är rimligt att det måste synas från sidorna. Och det vet jag också är regel idag. För att jag var så här, fan har min cykel reflexer på sidorna? Och sen orkar jag inte kolla upp det. Men det är de att... gula man har på hjulen, så att säga, på ekrarna. Ja, och sen så, där sitter de fan. Men bak, har bak du också, har ska min... du också lampa? Mm. Men där har min cykel reflex, vet jag. Och nu är detta när det blev... liksom. Det blev någon 86. 86. Mm. Hur många reflexer? Mm. Jag tänker att man ska inte komma ihåg hur många det var, utan det här är 86 och var det bestämt, och då har det varit så sedan dess, tror jag. Okej. Mm. För de måste ha gjort en undersökning. Det här, de måste synas. Det är rimligt att de är så. De måste synas från alla håll, så det är fyra. Men jag tror också att eftersom det är lag på att du ska ha lampa fram, så kanske det blir... Men är det inte lag på att man ska ha lampa bak? Jo, det också, men... För då är det samma resonemang, kanske? Ja. Men jag undrar bara varför alla cyklar skulle komma med reflex där bak i sådana fall. För jag har ju inte köpt en reflex och satt bak, utan den är ju där. Mm. Jag tänker att det kanske är för att det är lag på det. Och sedan... Ja, men ska vi säga fyra då? Det är väl säkrare än tre. Tre känns som en lite bubblare. Ja. Men jag vill att alla ska vara så bara, fan, Lisa sa ju det, om det är tre. Det kommer alla vara. Ja, men vi säger fyra, gör vi. Det är rätt. Åh, det var det jag sa hela tiden. Vit fram, röd bak plup. Och gul på sidorna. Ja. Yes. Snyggt. Bra. Wow, fler reflexfrågor hoppas vi på. Gärna om färgerna, för de har vi fått nu gratis. Nu går vi till grön. Då får du läsa en grön. Ja, det kan jag göra. Den kommer här. Vilken grupp... upplöst sedan 1976, återförenades i april 1984 med medlemmar som Ian Pace, John Lord och Ian Gillan. Fan, jag önskar de hade sagt låttitlar. Jag är så dålig på namn. Upplöstes på 70-talet. Och sen blev... Och kom igen på 80-talet. En grupp grabbar. Alla Ians, det låter som britter, va? Skulle man kunna få höra namnen igen? Absolut. Bara så besvärligt. Ja, ja, det är klart att få höra namnen igen. Ian Pace, John Lord och Ian Gillan. Det låter väldigt brittiskt. Ian Gillan. Men det hjälper mig liksom inte, för det är också att man ska kunna ett brittiskt i så fall. Band som har... Mm. Om de upplöses 76, då måste de ändå ha haft lite av en karriär innan det, kanske. Kan det vara The Monkees? Oj, vilken svår fråga det hade varit då. Eller? Jag vet inte. Alltså jag bara kastar ut ett band som jag tänker kan ha varit aktivt typ 70-talet, och sen kanske de la ner och så kanske de gjorde någon liksom revival på 80-talet. Mm. Creedence Clearwater. Det känns väldigt amerikanskt, va? Ja, det är absolut. Vi skulle gissa på något brittiskt, ja. Tycker jag. Alltså det är bara baserat på namnen liksom. Ja, och jag vet, ja, men inte... eftersom jag inte kan Monkees bra, jag känner inte igen några av de namnen. Vad jobbar du det är kanske är en bra gissning på det viset. Och jag vet inte ens om de är britter.
Nej, heller. Nej, men det lät, jag håller med dig om att de lät mer brittiska än amerikanska namnen. Och de gjorde bättre i Brittland. Måste fundera. Ska vi kan, ska vi bara säga det? Vi säger det. Vi säger The Monkees. Det är Deep Purple. Oh. Deep Purple. Ja. Är de britter? Det tror jag. Ja, men jag tror att de är. Men jag skulle inte ta gift på någonting. Nej, jag hade gissat på amerikaner på dem, tror jag. Nej, jag vet inte. Jag kan inte säga en enda låt med Deep Purple. Och det är Smoke on the Water. Ja. Är det Deep Purple? Nej, men den vet jag hur den går. Absolut. Mm. Behöver inte sjunga det för dig. Men det här är, jag pratade om detta i min andra podd. Att jag har så många band som är såna här ikoniska band. Som man liksom känner igen namnet. Man liksom vet mycket väl vem de är. Men man kan liksom, jag kan inte nämna en enda låt. Absolut inte. Men så fort någon säger, jo, men det är ju den här. Och så blir jag så, ah, okej. Okay. Den vet ju vilken det är. Typ Led Zeppelin. Liksom, jag vet inte, The Doors. Eller liksom, vem fan som helst. Såna. Jag kan ingen låt. Och sen bara, det var den, som nu. Men det är bra med Monkees. Då kan du väl, hey, hey, we're the Monkees. Men, nej. Det kan vara en minnesregel annars. Ja. Nu kommer jag ihåg det. Hey, hey. With the monkey. Vad är de britter? Det vet jag faktiskt inte. Jag skulle nog säga att de är amerikaner. Ja, jag skulle också gissa på det. Och de var väl sådant också, bara ett sånt ihopsplockband. Det var inget riktigt band. Det första boybandet typ. Jaha. Som bara är... Ja, fast man, nu kanske jag hittar på. Alltså det här är så forskbildande. Nej, vi kör på det. Ja, ja. Kör. Har ni slått? Ja, ja, vi ska ha... Vad ska vi ha? Vi är redo för rosa. Mm. Ska ni få också. Vem kallades 1989 den svenska ståupphumorns drottning? En kvinna som byggde sina nummer på manligt mot kvinnligt. Det måste vara Ulla Skog typ. Mm. Hon var alltid... För skojar inte om det. Alla skojar om det då. Jo. Men Ulla Skog tyckte jag var mycket att hon var så här, har ni tänkt på det här med killar och tjejer? Jag säger, vi säger det. Ska vi säga Ulla Skog? Det är snyggt. Det vittnar om kunskap kring ditt skrå. Och det är rätt. Ah, snyggt. Fan vad jag har utvecklat. Får du slå igen, Susanne? Jag tror att hon är från... Hon är jag är från. Ja, Göteborg. Var är du? Från Battire. Ja. Typ. Är hon från Lorry? Nej. Jo, förlåt för att hon var med då. Ja, ja. Då. Två. Slå igen kanske? Ja, det gör vi. Mm. Det är kul. Sen vill ni ha tre eller tre? Fast det blev det fyra. Det gör ingenting. Underhållning eller en gul där. Så alltså hur livet var på 80-talet. Musik och musiker. Vi kan lika gärna gå hit. Ja. Musik. Prova det lite grann. Vilket är nu det? Vad sa du det var? Musik. Musik och musiker. Ja. Men vilken låt fick Roxette sin första listetta i USA? The Look. Alltså det är den var den innan Must Have Been Love? Must Have Been Love var väl inte det från den här Pretty Woman, alltså det är så här film som egentligen va, så det är den. Det kanske det. Det jag vet faktiskt inte riktigt. Jag är inte jag var den första som dök upp var The Look. Jag har ingen aning om det. She's got the look. Ja. Men jag vet inte vilka. Nej. Jag vet inte vilka andra. Vilka andra låtar av de här? Must Have Been Love, den var väl senare. Men vad är det fler för några? Alltså, The Look. Är den A Look Sharp? The Look, alltså, eller heter det? Jag kommer inte ihåg. Alltså deras största hits är väl de två. Har de ja. Sleeping In My Car, men den var lite den senare. Var senare tror jag. Jag tror det är Must Have Been Love, ja. Ja, men om din vibb är The Look så kan vi ta den, men... Fast det är också det där första listet i USA. Mm. Hur många listor hade de där? Ska vi klunsa? Alltså, om jag är The Look och du är Must Have Been Love. Ja. Ja. En, två, tre. En, två, tre. Fuck, då blir det The Look. Du vann. Jag fattar inte hur det gick till. Ja, jag tror då skulle vi göra en till. Nej, nej, nej. Om du har koll på vad som hände så tar vi det. Jag tog väl ställning det. Ja, det var tydligt att du tog honom. Otydligt vem som stod ja, du, för vad. Du stod för The Look. Ja. Ja, och då svarar vi det. De har 4-1 har de haft på singellistan i USA. Vi har sagt tre av dem, eller hur? Det vet jag inte, men ert svar The Look var helt rätt. Ja, tack Susanne.
Vilken tur. Bra. Så det var den första. She's got luck. She's got luck. Bra teamwork. Na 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 na. Bästa teamworket vi har haft idag. Ja, Rosa, nej, då? Reflexer var bra. Nej, förlåt, jag flyttade er. Oj, ni flyttade oss. Åh oh, nej, nu är allt. Nu måste vi börja från början. Rosa igen. Rosa igen. Jag har redan glömt vad rosa är igen. The det look, är underhållning. Listen to your heart. Mm. It must have been love. Och Joyride. Joyride. Yeah baby, who men den är senare. Join the joyride. Ah, join the joyride. Men vilka är, hittar de gjorde då? Kanske den mesigaste. Ja. Ja, jag menar. Rockset, de är ändå ganska stora. Mm. Ja, men de hade, ja, de hade ändå hits. Mm, de hade något. Ja. Vilken fråga, nu kommer den. Mm. Nu tar vi Rosa. Formulering. Vilken Hollywoodstjärna regidebuterade med filmen En familj som andra? Mm. An ordinary family. Jag vet inte ens vad det är. Alltså det är så här, jag... Fan vad tråkigt namn på en film. En familj som andra. Och grejen är att jag har inget minne alls av det här. Nej. Men nu måste jag komma, gissa. Heter den An ordinary family? Jag tror den heter så på engelska. En Hollywoodstjärna. Okej, okay, nu ska jag regissera och det är jättehäftigt. Och det är någon... Och det är ju typ en sån här familj... Alltså, drama. En familj som andra... Mm. Är det liksom en komiker, tror du? Nej, vänta. Vänta. Drama. Diane Keaton. Det hade det kunnat vara. Men regisserade hon då? Varför inte? Ja. Jag bara säger, om vi inte ja, har ja, någon så kan vi bara säga något liksom. Ja, men säg det då. Mm. Du vill inte säga det, men då säger jag det. Diane Keaton. Jag vill inte säga det. Nej, jag märker det. Jag kan inte säga det. R.R. R.R. Ronald Reagan. Nej, Robert Redford. Ja. Hmm. Var det? Kommer inte ens ihåg det när du väl sa det. Är det pluggchans, Lisa? På underhållning. Vi ska påminna oss själva om att vi har livlinat. Och vi har värde ut över våra tv-förmågor. Va? Va? Vad sa du? Vi ska komma ihåg att vi har ett värde även utanför. Gud, ja. Ja. Alltså ett människovärde som är okränkbart. Ja. Ja. Okej, här kommer. Det var kallaste klistermärke med lukt att skrapa på som svenska barn började samla på 1980. Smell and scratch. Scratch and smell. Scratchy and sniff. Scratch sniffer. Nej. Alltså det låter som att du verkligen vet. Verkligen. Jag känner igen det här ordet. Det är okay. Någonting så. Och det är scratch and... Det första som kom till mig, ja, säg. Var alltså luktisar. Aha, det är ett svenskt ord. Jag vet inte, men det är också ett fult luktisar, ord. Luktisar trodde jag var liksom alltså när man sparar så här suddigum, ja, som luktade. Okej, okej, ja. Men det kan också vara att vi hade hört det ordet och så trodde vi att det var det. Det var klistermärken som man skulle skrapa på så att de luktade. Det har jag helt någonting. Missat. Jag känner igen det här. Och du tänkte typ scratch and sniff. Men nu känns det ju som att, alltså för ofta på det här så letar de ju efter det svenska ordet. Det var väldigt stort på 80-talet verkade som just att ta svenska ord som bräd. Just det. För att engelskan hade inte riktigt slått så mycket bland nej, ungdomar heller då. Eller slått. Men det var inte lika luktisar så. Luktisar låter ju fattigt alltså. Jag tycker det är så typiskt 80-tal att bara lägga till isar. Det är ju, allting heter ju så typ. Något som luktar, okej, det måste vara luktis, okay. Ja, luktisar. Något som smakar, smakisar. För att jag kommer bara bland, jag kommer bara tvista ihop benen på mig själv och såhär, scritchy, scritchy, snaffy. Snaffy, scritch. Jag tycker alltså, inte vi ska säga snaffy, scritch. Nej. De som skrattar, skrattisarna. Så luktisar känns som säkrare kort tycker jag. Åh nej, vad är det är väl dumt jävla svar också. Ja, och 80-talet var ett dumt jävla årtionde. Jag är glad att jag missade. Okej. Okay. Skit. Ja, men ska, förutom musiken. Ska vi köra på luktisar? Ja, jag tycker det är kul. Vi gör det. Vi är bara rak rygg, röstade. Ja. Luktisar säger vi. Luktgnuggis. Luktgnuggis? Luktgnuggis. Så det var smell and scratch. Säker, undrar vad det heter på engelska. Mm. Men jag var inte en del av den träningen, men däremot några år sedan kom luktsuddig. Mm. Ja, men de kom tidigare, för sådana hade ju jag. Okay. Och ja, de nådde mig, vi bodde i norra Bohuslän, ja, så okay. De kom dit 85. För jag samlade på suddgummi som luktade. Det kanske var tidigare.
Och sen la man alla de luktsuddarna i samma burk. Så det luktade ja. Som mint, choklad, citron, och vanilj. Och de också klistrade ihop och, lite fot. Efter ett tag. Ja, ja fot. Ja. All right. Nu kör vi. Mm. Det var väldigt nära. Ja, det var det. På underhållning fick vi den också. Mm. En, två, tre, fyra här. Ska vi ta den här då? Slå igen, det är väl alltid slå bra. Jag ska slå med höger vänta, hand. Hade ni gul? Nej, ni hade rosa. Vi hade rosa. Jag läste en gul till er. Då får ni snabbt en extra fråga här. Vem skrev, men då måste ni svara snabbt nu. Mm. Vem skrev den stora romanen Samuels bok och Samuels döttrar? Tre, Samuels bok och två, Samuels ett, bok and Samuels daughters. Noll, där måste vi ha ett svar. Samuels bok och Samuels döttrar. På svenska, inte Samuels. På svenska? Samuels bok och Samuels döttrar. Då är det Camilla Läckberg. Ja. Ja. Sven Delblanc. Ha? Okej. Okay. Sven Delblanc. Sven Delblanc. Delblanc. Läckberg satt väl och lukta på sådana gnugg i samma ja. Och skrev om Samuel. Här gör jag så här då. Ett. Ja, ja. Det blir antingen orange eller grön. Vad men vi kan ju inte ha stått på frislag. Nej. Jo, för hon slog dit. Men sen förlåt, kom du på. Förlåt. Kom du innan med den? Där är luktsugna. Där är luktsuddgumman. Jaha. Mm. Lisa har nu googlat upp bild på luktsugna. Ja, jag behövde komma ihåg hur de luktade. Okej, okay, vad säger vi? Idrott eller människor? Människor. Människor. Människor slår idrott. Vi people's persons. Eller vi hatar idrott. Vad är idrott utan människor? Ja, det är sant. Verkligen. Vems tidigare outgivna spår finns på LP:n Men Love Ave från 1986? Som är Avenue. Antar det. Men Love Avenue. Men Love. Alltså det är ett ord, Men Love. M-E-N-L-O-V-E. Men Love Ave. A-V-E. Tidigare ut, alltså jag har ingen aning. Så jävla fult namn. Riktigt, Men riktigt Love ful. Avenue. Alltså det är så fult så att jag vägrar att ens gissa. Jag kan inte gissa. Inte. Vi svarar inte. Vi vägrar. Vi vägrar. Nej, ja. Ni vill inte ens veta. Vi vill inte höra svar. Vi håller för öronen så får du säga det. Nej, vi behöver inte berätta. Ja, nej. Vi behöver inte berätta. Vi kör vidare. Där går gränsen för mig. Mm. Men Love Avenue. Alla missar Men on the Avenue. Svaret är John Lennon. Så. Ingen hör det. Har jag kränkt honom också nu? Ja. Okej. Mm, läser den blå? Ja, det kan jag göra. Tänk, den kommer här. Ge oss lite medvind, tack. I vilket land var 8 av regeringens 18 ministrar kvinnor 1986? Vilka är bäst? Island, Finland? Mm. Det är de enda jag vet som... Nederländerna brukar vara, bra på det där. De brukar vara snabba. De brukar vara progressiva liksom, men alltså vet inte Island hur mycket... med Vigdis. Mm. Men det har de kanske 18 man kanske blir... politiker på Island. Just det. De ska ju ha många också. Det är sjukt. Fast är 18 så jävla många. Gillar demokrati och så vidare. Mm. Och det var ju regeringen, alltså 8 av regeringens 18 ministrar. Sådana ministrar som var i regeringen. Alltså. Det är många. Ja. Det måste vara Finland och Island. Ju. 8 av de 18. Ja. Varför inte? Ska vi klunsa om det? Eller känner du mer för Finland eller för Island? Nej, jag känner mer för Island. Nej, men det är bara för att jag tänker på Vigdis liksom. Mm. Nej, men Finland kanske man tänker mer nu för att... Men vad skulle det annars kunna vara? Alltså, Nederländerna är inte helt dumt heller. Vad är det, finns det mer för några sådana liksom, länder som brukar gå... Alltså så, vänta, vilka är, jag är jättedålig på vilka länder som är republik, alltså, har Nederländerna har väl fortfarande kung och sånt, har de inte det? Är jag helt, eller de hade det till nyligen. Det har ju vi också. Ja, men på Island och i Finland har de ju inte det. Nej. Då undrar jag om det kanske inte... Men det skulle också kunna vara något sånt, alltså... helt out of left field, alltså så här, Malaysia eller något sånt liksom. Men det är ju jättedumt att gissa på något out of left field istället för något som vi tycker känns rimligt. När vi inte vet vad det är. Visst. Här är det så tydligt vilka okay, olika personligheter inte, de har. Ja, just det. Björn, Lisa, Björn vill komplicera, Lisa vill förenkla. Exakt. Kan du gå in och rösta på din favorit i Björn och Lisa-laget? Det är aldrig någon som har kallat mig för en perfektionist. Ska jag säga. Alla ni som, som röstar på Björn, ni ringer med slutsiffra 9. Alla ni som röstar på Lisa, ni har slutsiffra 7. Och slussarna öppnar nu. Nu.
Samtidigt. Jag är också lite bossig 9:59. Så jag säger Island eller Finland. Okej, vi klunsar på Island eller Bhutan. Nej. Okej, säg Island då. Ja. Eller Finland. Du får bestämma. Vi säger Island nu. Ja. Det är Norge. Norge. Mm. Vi skulle sagt vi skulle mitt emellan. Precis, så vi skulle kommit överens om det. Mm. Lägger oss mitt emellan istället. Ah, ja. Så nära. Det är du att jag som ska slå nu. La fram typ så Malaysia på bordet. Jag känner att det går så bra för oss. Så vi bara slappnar av. Ja, jag vet. Om man tittar på vad... De nosar ju oss. Ni leder med en. Det är nästan ingenting. Nej, det är det jag menar. Vi måste skärpa. Bruna, Susanna. Brun. Oj, vad tajt med text. Vad hade Mehmet Ali Agca gjort som skickat honom till Rebibbia fängelset där han fick besök av påven Johannes Paulus 1983? Men herregud, hur ska jag kunna kränka en sån stackare? Ja, vad hade han gjort? I vilket fängelse? Här har du chans på båda araber. Jag vet, jag är så sugen. Jag är så sugen. Vad hade Mehmet Ali Agca gjort som skickat honom till Rebibbia fängelset där han fick besök av påven Johannes Paulus 1983. Kan det vara att han försökte döda påven Johannes Paulus? Oh. Så ska han ändå vara så här, kolla, jag vänder kinden till. Ja. Jag åker till fängelset och träffar den jäveln. Ja. Jag fann att han blev skjuten men klarade sig. Sen så skaffade han Pope-mobilen efter det. Jag måste ha jobbat en dag. Ni har inget minne av detta alls. Alltså, oavsett vad det står där så är det här ett bättre svar. Ja, jag tycker också det. Vi svarar. Ja. Det är helt otroligt. För det är ju rätt. Ja! Ha! Mordförsök på påven. Jag var så, de kommer aldrig. Wow. Eftersom du sa, nu, vi kan ju inte säga någonting om den stackaren. Nej. Så de vet inte. Fick jag... Då går vi vidare. Mm. Rosa, nu betar vi av den. Ja, nu. Jag ska låta helt tuff. Ja, nu. Helt försiktig. Det klär dig inte. Nej, jag vet. Jag ska nu. Till vilken medelhavsö har Vanheden och Dynamit här flyttat i en av Jönssonligan-filmerna? Inte fan, Mallorca. Jag skulle säga Mallorca. Det var stort på 80-talet, ja. Absolut. Den filmen heter Mallorca. Det, tror jag. Va? Den heter Jönssonligan på Mallorca. Ja. Se där. Vanheden och Dynamit här i flyktet. Jag såg den på bio. Gör du det? Mm. Det var kanske jag som sålde popcornen till dig. Det kan ha varit. Ja. Jobbar du på Downtown? Ja. Oh! Den där James Bond-varianten som är lys. Ja. Troligtvis. Grön. Eller rosa. Eller rosa. Musik eller sport? Nej. Musik eller underhållning? Okej. Okay. Det är trevligt både och. Ibland är ju musik underhållning. Precis. I bästa fall. Ja. Musik ska byggas ut av glädje. Ja, men jag kan inte välja. Nej, då tar vi Rosa. Okej. Vilken ståuppkomiker blev känd bland annat för sin egen version av Heartbreak Hotel där hon berättar sitt livshistoria? Hon. Sa det hon? Japp. En komiker som har gjort en föreställning då typ. Alltså, vad kan det vara? Det är Anna-Lena Bundin eller Babben eller Ulla Skog. Ja, men det är nog inte Ulla Skog eller igen. Eller Heartbreak Hotel. Gud vad det ringer. En sån otroligt svår klocka. Så fruktansvärt långt bort. Är det den Johio-låten eller? Ja. Heartbreak Hotel. You better wake up and Är det Johio? Ja. Är det inte, var det inte en låt? Spela inte att du inte men kan Johio-låta, Björn. Alltså, men Heartbreak Hotel, är det en låt här? Sin version eller Heartbreak Hotel en föreställning? Kan du bara läsa den igen? Jag fattar ingenting. Vilken ståuppkomiker blev känd bland annat för sin egen version av Heartbreak Hotel där hon berättar sitt livshistoria? Ja, hon berättar sitt livshistoria. Utifrån den låten då? Ja. Ja. Vem känner du instinktivt? Ja, men jag kan tre som var stora kvinnor i stuppen på 80-talet. Ja. Och det är ju Ulla Skog, Babben Larsson och Anna-Lena Bundin. Ja. Jag kan säkert missat någon. Så vem skulle... Alltså... Eftersom vi redan svarat Ulla Skog en gång. Precis. Så tar vi bort henne. Ja. Men är det Anna-Lena Bundin kanske? Vi säger det. Ja. Det var Babben Larsson. Ja, okay. Det. Ja, synd. Så kan det gå. Ja. Oh, vad skönt. Hon är väl jazzmusiker eller vad är hon? Mm. Babben. Hon har en egen, vad är det, kvartett eller något sånt där. Mm. Hon släppte ett album för inte alls länge sedan. Jaha, vad spännande. Du skulle säga att hon är främst känd som jazzmusiker, Lisa? Nej, men ändå att det är ganska coolt. Mm. Absolut.
Nu sticker jag ut hakan och säger det. Men det är min åsikt bara. Jag har aldrig hört henne jassa. Nej, inte jag heller. Jassa. Ja. Härligt. Vad händer? Vad gör vi? Är ni? Det är pluppchans till oss. Oh, herregud. Underhållning. Mm. Ska ni få rätt fråga den här gången då? Mm. Vem utkom 1987 på svenska med första delen av serien Maus? Alltså M-A-U-S. Mm. Om en judisk överlevande från Hitlers Europa. Art Spiegelman, va? Mm-hmm. Jag gillar att vara så tveksam med en sån säkerhet. Men, alltså du menar att första gången Maus översattes till svenska? Eller? Vem utkom 1987 på svenska? Med första delen av serien Maus. Om en judisk överlevande från Hitlers Europa. Ja, Art Spiegelman. Det är rätt. Snyggt, Björn! Snyggt. Första utgåvan hette den Möss. Jo, nej. Ja. Möss än män. Ja. Den är väldigt bra. Ska jag sticka ut hakan och säga. Så då är det i det här nya laget så ger vi bara komplimanger. Vi stöter ingen. Nej, just det. Det är det som är det fina. Är vår lilla grej. Oh my god, du såg en sexa! Grön! Jäklar, nu. Ja, jag läser den. Jag ska ta den här under. Oj, vad hände här? Om ni hör något som prasslar så är det jag som öppnar en geisha. All right. Vem? Det var länge sedan du fick smågodis i podden. Här, hallå, gänget. Hej, hej. Oh my god, okej. Vem sjöng om kärleken till sin dotter Sanna? Min syster heter Sanna. Kan det ha varit min far? Han kan inte sjunga i för sig. Nej, dålig gissning har det varit. Ja, Sanna. Och Sanna. Du kom hit i världen. Okej. För att stanna. Och nu är det så här. Svårt. Vi kanske inte ska improvisera en låt. Och sen kommer på vem som kom. Precis. Sjöng den. Det känns som en sin kärlek till Sanna. Att den är så spökligt lik Mandy också. Oh, ja. Eller Sandy. Mandy. Ja. Sanna tycker om mig. Nej, men Sanna. Jag vet att det är Sanna. Lilla Sanna, min vän och min det är Evert Taube. Är det Evert Taube? Är det Evert Taube? Nu. Oh. Nu tycker jag att det lät lite. Men han skulle inte döpt sin dotter till Sanna. Nej. Sanna är lite finskt. Och hans låt om kärleken till Sanna hade hetat vem så. Skökan från Skövde. Vem framförde en låt? Alltså det var Susanna som läste den, va? Ja, jag har redan lagt undan den. Men vem liksom i låten framförde sin kärlek till sin dotter Sanna? Så vi har en låt. Cornelis. Vi har en pappa. Vi har kärlek. Eller vi har till sin dotter. Då kan vi inte. Jag tror att du lade till kärlek. Vi säger Cornelis. Ja. Nu blir det då så. Ja. Mm. Men jag säger också. Ulf Lundell. Jaha. Ja, för att det var svaret. Ja. Okay. Ja. Snyggt. Ja. Det är inte det. Ja. Det är bra. Ja. Nej. Yeah. Boom boom boom. Fyra. Kan vi också köra lite? Det har inte varit en enda Vengaboys fråga. Okay. Slå den tre nu så är det perfekt. Ja. Nej, men snälla nog. Vi har en blå fråga. Är det blå eller blått? Blått är inte geografin utan blott. Något helt annat. Ja, det är glass. Glass kan ja, det är nyheter och åsikter. Ja. Nyheter och åsikter. Mm. Vilka kallade Olof Johansson för bruna löss i den gröna fanans väck? Oh. Ja, men det måste ju ha varit Sjöbypartisterna. Alltså, Olof Johansson var ju centerledare. Ja. Och under 80-talet så kom ju Sven-Olle Olsson från Sjöbo. Ja, och de var centerpartister. Ja. Så vi tror att det är som Sjöbo-centern. Det är så jävla rätt. Det invandrarfientliga centerpartisterna inom parentes i Sjöbo. Ja. Ni hade inte ens behövt säga Sjöbo, men ni gjorde det ändå. Då fick vi två pluppar. Det fick vi men alltså. Men har vi inte den redan? Nej, det hade vi inte. Okej. Okay. Vi hade grön. Man slutar aldrig imponeras. Jag ser inte färgen. Nej, det gör jag inte. Nej. Faktiskt på riktigt, jag trodde du skämtade. Nej, nej. Det är att du är färgen. Nu får ni grön eller gul om ni vill. Mm. Tack. Extremt främlingsfientlig, men just färger rent visuellt. Nej, hon hatar alla avvikande. Ja, ja. Jag kan inte se skillnad på dem. Nej. Du kan inte sätta fingret på vilken färg det är, men du ogillar dem starkt. Jag kan inte sätta fingret på varför jag inte gillar dem, men jag vet att jag inte gillar dem. Något obehagligt. Ja, det är det. Jag känner det instinktivt. Skuggorna faller.
Ja. Vilken grupp lämnade David Knopfler i september 1980? Är det Dire Straits? Ja, hans bror var kvar då. Alltså. Mark. Ja. Ja. Mark! Mark! Mark Knopfler! Und David Knopfler! Vi ja. Säger Dire Straits. Knopfler alltså? Ja. Nej, det är Knopfler. Okej, okej. Okay, okay. Ja, det låter som ett tyskt namn från början. Absolut. Ja. Det är absolut Dire Straits också. Ännu ett sånt band. Perfekt jättebra, exempel på ett band där jag inte vet en enda låt. Sultans of Swing. Inte? Ja. Ja, men den var någon som spelade och kände inte igen den. Och Money for Nothing, Chicks for Free. Money for nothing and your chicks for free. Fan vad Dire Straits är bra. Där hade jag en lucka, det känner jag direkt. Det var ju väldigt länge liksom symbolen för gubbrock, Dire Straits. Jag tycker det är det fortfarande. Ja, men nu säger ju Lisa som är ungdomen själv kommer här bara som en frisk fläck och säger att de är häftiga. Älskar dem. Så jag håller tyst under tiden. Men hon har också pratat gott om jazz tidigare idag. Tyst ja. Ja, ja, du är jättetyst. Kommenterar inte ens. Nej. Jo, lite. Ja, lite. Att det var häftigt att... Och då känner jag att jag måste överkompensera. Och det är ju verkligen det är den absolut värsta musikgenren. Oj, men vi pratade om reggae förut och du hade ingenting att säga om det. För det är ju den absolut värsta musikgenren. Oj, racist much? Yes. Nej, alltså jag tycker inte att man är rasist för man inte tycker reggae. Man har ju bara musiksmak. Ja, nej, det, under tiden det är så har jag slagit 100 jag omslag och vi har hamnat på grön. Ja, nu trash talk är reggae. Ja, men reggae kan vara mysigt. Reggae. Vad hade vi nu? Ace of Base till exempel. Ja. Eller Markolio. UB40. Mina bästa reggae-artister. Men vad har vi för någonting? Var är vi? Jag slog på massa sådana omslag så vi hamnar vi typ på samma igen. Okej, okay, ja. Grön. Nej, jag läste om Knopfler, så det är du. Vilken Halmstad-kille spelade in skivan Scener? Alltså typ Wahlbeck. Alltså, eller? Det är ju Per Gessle eller Peter Wahlbeck som är Halmstad-killar. Var det Halmstad-kille? Halmstad-kille. Ja. Per Gessle är bara en, men Wahlbeck är ju flera. ja. Nej, men han, så, vad heter han? Per Gessle kan ju ha gjort en soloskiva. Ja. Han har väl gjort 100 skivor. Liksom. Ja. En gång kände han för att göra en soloskiva. Men... 80-tal, gjorde Peter Wahlbeck skiva på 80-talet? Det skulle jag faktiskt... Fyralle-grejerna alltså, kom väl på 90-talet? Ja, men han var ju också ganska... Alltså han drog, alltså han var ganska... Fast det är just det, han började nog... Alltså, jag kommer ihåg, jag såg honom... Kanske, jag vet faktiskt inte. Du, svårt. Har han alltid varit galen? Ja, fast... Eller har det liksom varit en... På ett lite roligare sätt. Stadig, för det, kanske. Liksom, okej. Okay. Ja, alltså... Alltså galen vet jag ju inte. Men han har alltid stuckit ut kan man väl säga. Och haft en väldigt egen stil. Han tappade nog inte riktigt för några år sedan. Nej, okay. Vad heter plattan igen, förlåt? Scener. Svårt, för Scener, det skulle kunna vara Wahlbeck. Men Scener, det skulle också... Det kan också vara någon som vi inte har nämnt hittills. Det hade också kunnat vara Thomas Pettersson. Om man nu pratar om liksom någon sån som... Men spelar man in stand-up på skivan? Det är jättelökigt. Eller? Jo, det gjorde säkert en stor LP någonstans. Men eller en CD. Inte i Halmstad. Ja. Ska vi säga Per Gessle då? Ja, det är helt rätt. Okej. Okay. Okej, man ska gå på det enkla här. Ja. Helt enkelt, men vi ska, jag är lite som Björn, du är lite som Lisa. Du tänker logiskt, jag bara trasslar in mig. Varför drar du in mig i det här? Ja. Vad beskyllde VPKs Jörgen Svensson partiordföranden Lars Werner för när han fick avgå 1989? Werner. Man beskyllde honom för? Beskyllde Werner för? Alltså, det var, alltså, den här andra snubben beskyllde Werner för något. Ja. För att vara någon jävla lakej säkert att han var... Reagans lakej. Nej, men att han... Jag kanske sa Björn Svensson. Ja. Jag menar Jörn Svensson. Jörn Svensson. Aha, Jörn. Ja, men då så. Gud vad nära att jag svarade fel. Jag skönt att han fångade upp den. För att... Ja, men Lars Werner, han var ju liksom... Han var ju alkoholist. Han var ju en oljans man. Han drack sprit till vardags.
Ja. Han var också en väldigt stor vän av DDR. Han hade kompisar i Östtyskland. Ja, men det är det jag menar. Han kanske kallar men honom... Men det var inget konstigt. Nej, precis, för det hette VPK, Vänsterpartiet Kommunisterna. Ja, så att om han skulle kalla honom för kommunist så hade Werner bara sagt... Ja, tack. Skicka presenterna till mor. Precis. Ja. Ja. Så, men kanske... Men alkis kunde han inte kalla honom. Nej, för, det kan inte heller vara något konstigt men i Vänsterpartiet. Men, kommunisterna. Nej. Men kan det jag tror snarare var att han var liksom sellout då. Liksom, precis, det är det jag tänker också. Tillräckligt röd. Ja, att för att han var kapitalist. För att han var en borgarbracka. Ja. Eller något sådant. En kälkborgare kanske. Ja, kanske. Ska vi säga kälkborgare? Ett skönt ord. Ja. Han beskyllde honom för spritmissbruk. Ah, det var det. Det var sponken. Mm. Mm. Okay. Ja. Att han gick på flaskan. Och på tal om det, finns det mer att dricka? Det finns mer sprit, men det finns tyvärr inte mer alkoholfri öl. Ja. Åh, nej. Åh, här, synd. Men mer sprit kan du få. Mm. Vi väntar lite. Vad hände här? Vad är vi som slog nu precis? Ja. Då ska vi ha gul eller blå. Ja. Förslagsvis. Förslagsvis. Okej, okay, vi kör en gul. För att då hamnar vi mitt emellan. Jag kan få läsa, eller du? Jag kan få läsa. Det är du. Okej, en, vad sa vi? Gul. Gul, tack. Gul. Be oss snäll. Åh! Kommer en sån... Inte så där, så kommer vi sitta här och inte kunna. Jag är psykisk. Nej, den är väldigt psykande. Tack. Ja, jag vet. Men jag tänker mig att vara så snälla. Jag gillar inte den. Okej. Vad börjar man på 1980-talet kalla personer födda på 1940-talet? 40-talister. Nej, men det 40-talisterna är väl baby boomers? Oj, fan, jag tittar eller? Inte jag ens. Det här är väldigt 2020-k. Alltså boomers. Eller något sånt. Nej, inte boomers, men att det var liksom... Var det liksom inte att de föddes i efterkrigslyckan? Men det var e-boomers, nu måste vi tänka här. Vad är... Var det inte en baby... Pratar man inte om att det var en baby boom på 40-talet? Jo, det var det. Eller är det tidigare? Eller 40-talet. Det borde ju vara precis efter krigstid. Brukar det ju vara babyboom. Mm. Alltså 45, 46, 47, 48, 49. Ja, i och för sig. Det är ju boomers. Eller nej, vänta lite. Nej, vänta. Vad började man kalla dem? Vad började man på 1980-talet kalla personer födda på 1940-talet? Det kan också vara köttberget. Åh, oh, jävlar i hyllan. Oh, det blev så chockat. Det kunde hon inte ta. Nej, men det är någonting sånt att... Köttberget. Det är roligt. Ja, men något sånt, ja. Det är ett kul uttryck. Köttberg. Ja, men för att då kanske de var mer... Då var de inte babies längre. Då var de mer en belastning. Man bara, det här jävla köttberget. Precis. Som fuckar upp. Mm, de bara sitter där nej, och bara vänta. Är... Ja, nej, men jag menar de är 40. Ja, de det är då de är att beskylla för allt liksom. 40-åringar är ju de liksom. Vi tar köttbärt för att det är roligare. Det är roligt tycker jag. Vi säger det. Alltså det är jättekonstigt. 40-talister. Men just det var det första jag sa. Men va? Men det är också lite men konstigt ju, att man liksom eller vadå börjar man inte säga 40-talister man har inte kanske tänkt på dem som en grupp och en enhet men de kallades alltså Per Nuder som var Göran Perssons bästa kompis och samordningsminister myntade begreppet han kallade dem för köttberget och sen var det också jätteproppen Orvar ja just det men var de också baby boomersen ja men 40-talister är det var det en babyboom då. Boom, och det är därför det här uttrycket från Nya Zeeland, köttberget, användes på ett morgonmöte hos Skandinaviska Enskilda Banken den 1 december 2004. Ah, okay. Mm. Så att det var för sent. Mm. Men 40-talister, fan. Det var konstigt. Det får vi, det men det är konstigt. Det var, jag håller med. Fan. Vad ska vi kalla alla dem som föddes på 40-talet? 40-talisten, nej det är för dumt. Kom på ett nytt namn. Hela vägen, 50-talet, 60-talet, 70-talet. Fan, de bara, nej, 40-talister kan de inte heta i alla fall. Sen på 80-talet. Bubblar upp. Nej, irriterande. Ja. Omslag. Ja, eller? Nej, vi tar den så kommer vi upp till gul om det nej. Vilken pass ska vi ha? Trea nu, tack. Ja, nej, men du är ju otrolig på slå tre. Va? Wow. Du är så bra på slå. Det är också så här, helt random. Det är ingenting som man kan vara som man kan vara bra på. Kom igen, det är fruktansvärt att förnedra mot alla spelmissbrukare. Säg att inte de är duktiga på det de gör.
Slå tärning. Det är bara kunskap. Det är bara övning. Det är bara övning. Vad stod det på märket med handen som såldes i över en miljon exemplar i Sverige på 80-talet? Precis, rör inte min kompis. Nu touche pas mon copain. Hade du en? Nej, jag brydde mig väl inte. Det var mycket tuffare. Rör gärna min kompis. Ja. Varför skulle man ha den här tröjan? Va? Det handlar om badge. Mobbing. Rör inte min kompis. Men det är väl ingen som mobbar sin kompis? Nej, precis. Precis. Så man har en sån. Så det, man får bara mobba de som redan inte har några vänner. Ja. För rättvishetens skull. Mm. Är det någon som är kompis med den här jäveln? Mm. Nej, nej. Okej. Ja, det var inte så de tänkte det i alla fall. Nähä. De som startade. Fick vi en liten tårta? Ja, det fick ni och det förtjänar ni för att det kom reptil snabbt. Vi har en kvar där. Ja. Och det är sportfrågan. Okay, oj. Jag ska inte slå. Det blev dåligt. Två, men nu blev det blå. Blå. Två och det blev blå. Oh, jag är lite, har vi en poäng? Nu har jag druckit en liten snaps nu. Jag visst får lite skaldfasoner här. Vad hette Haitis diktator som störtades 1986 efter 29 år av skräckvälde? Papadoc. Wycliffe Jean. Mm, först Papadoc och sen så kom Babydoc. Men Papadoc. Och sen kom Papadi, men han var inte... Han var bara hemma han diktator. Var också svaj i handen. Ja. Vad sa ni att deras svar var? Papadoc. Papadoc. Mm. Och ni erkände att det fanns någon som heter Babydoc, men ni avstod och svarade det. Ja. Som ju var svaret. Va? Babydoc, Jean-Claude Duvalier. Va? Va? Hur länge sedan var du Papadoc? Ja. Det är helt otroligt. Känns som igår ju. Vi trodde att först var det Papadoc och sen kom Babydoc, men... Vi får kolla på detta. Oj, nu har vi grön pluppchans. Björn, jag vill se gärna ta den här. Jag vill också det. Och jag kan läsa. Är det grön? Och är det något vi känner att man kanske kan ringa på så är det nästan som att... Nej, för klockan är också mycket. Alltså. Mm. Vi mår dåligt över det. Okej, är det... Vill ni höra den gröna? Ja. Vad hette Sveriges sista pianofabrik som exporterades till Kina? Nej, en ny fråga. Det här kan ju inte vi. Nej. Pianofabrik som exporterades till Kina. Den är fan svår. Alltså noll pianofabriker kan jag. Men du är aldrig, kan inte du se någonting som kan stå på huvudet på mig? Jag tror inte det är det. men liksom, vad kan det stå så här med lite snirklig text? Stravinsky. Ekensvärd eller nej. Liksom, nej. Har du inte sagt? Ja, absolut. Jag ska inte säga någonting mer. Nej, jag har ingen bild av Olofssons. Alltså det är alltid du har ju rätt i att det alltid är ett efternamn typ. Mm. Olofsson. Eller något mer adligt kanske. Af Olofsson. Är min hund här? Jag hör... Precis, jag hör att det prasslar någonstans. Men försök inte byta än. Olofqvist. Nej, alltså det ska bara heta efternamnet. Ja. Så Olof Kvist. Nej, men det gillar jag inte. Nej. Hellre med ett sån. Sån. Wernersson. Wernersson. Valdemarsson. Eller Valdemars bara. Valdemar. Det låter lite adligt. Mm. Valdemars. Valdemars. Voilà. Eller? Mm. Absolut. Är du nöjd med det? Ja. Var är vi någonstans? Valdemars. Valdemars. Alltså Valdemars pianofabrik i Falun. Mm, precis. Valdemars pianofabrik i Falun. Ja, men det står bara Valdemars på pianot. Men skitsamma. Ja, okej. Okay. Alltså det är helt otroligt, men det är ju helt fel. Oh, för det var... Möjligt. Men det kan vara att det var näst sista, men skitsamma. Ja, precis. För ni kommer ju säga just det när jag säger det. Nordiska piano. Nordiska piano, såklart, ja. Från Vetlanda. Ja, exakt. Alltså, du kunde ju det. Du visste ju på riktigt. Ja, alltså, ja, skitsamma. Men vad i helvete, Björn? Okay. Nej, du kunde inte det. Kunde inte det? Snälla någon. Då ska jag läsa en grön till er. Vilken svensk grupp anfördes av sångaren och gitarristen Joakim Tåström? Alltså Ebba Grön. Ja, först var det Ebba Grön, sen var det Imperiet. Ja, sen var det Rymdimperiet.
Ja, de hette det emellan tror jag. Först Unipet, sen Imperiet. Ja. Men det är ju svårt för alla tre verkade under 80-talet. Ja. Men jag skulle säga Ebba Grön. Men eller vilket står det nu? Jag står för något årtal. Alltså var det nix. Det var ju jätte. Vilken svensk grupp anfördes av sångaren och gitarristen Joakim Thåström? Ja, men om vi säger alla grupper så måste vi få rätt för den. Alltså för det är ju jättesvårt. Ni måste väl ändå välja en och sen kan vi googla upp vad. Ja, för de började men ju som Ebba Grön. Ja, då var det Ebba Grön var 1978 till 1982. Ja. Och sen så Rymdimperiet heter de på en kort period innan det blev Imperiet. Imperiet kan jag säga jag kanske. Det är jättet- ja, okay. För det var det under längre. Alltså, det de hette mest under 80-talet. Det var Imperiet. Mm. Om vi går utifrån det. Ja. Ja, det var bra att ni gjorde det. Så blev det inget bråk. Nej, det var det. Inget bråk. Mm. Imperiet. Oj. Jag ska inte slå. Nu får du slå. Omslag. Slå de trea. Då är det matchboll. Fem. Skönt. Ja, det var väldigt, väldigt, väldigt skönt. Brun. Brun kom här. Vad heter egentligen... hur mycket stand-up comedy kan ni få egentligen? Men gud. Vad heter egentligen stand-up-artisten Adde Malmberg i förnamn? Det borde du veta. Anders. Heter han det? Jag tror det. Jag säger också Anders. Jag tror på det. Han heter Anders. Okej, okay, är det vi igen? Mm. Två. Zwei. Ja, men det slår igen. Okej, okay, nu tar jag den här. Trea. Den halta. Jajamän. Jajamän. Nu ska vi okay, ringa sport. En ledtråd. Ja. Ja, nu, inte gjort. Ja, om vi inte kan den. Ja, eller i vilket fall som helst kanske. Är det så? Nej. Jag vet om inte. Vi från vilket land kom Asgeir Sigurvinsson som var fotbollsproffs i VFB Stuttgart? Det låter lite Island. Men det kan också vara Färöarna. Ja. Ska vi ringa en sportfåne? Vem har vi då? Är det Kalle Lind? Björn. Vill vi ringa Kalle Lind? Nej, det vill vi inte göra. Kan vi lika gärna kasta svaret i en soptunna? Mm. Vi vill ringa någon som, av dina patrons som är duktig på sport. Ja. Är det inte så det funkar? Fotboll, någon som är duktig på fotboll. Bra idé, eftersom det handlar om fotboll. Exakt. Vad får du alltid från Susanna? Jag vet inte, ibland bara händer det. Är det den whiskyn du fick där? Ja, jag fick en liten. Ja. Ja. Vet du Susanna? Nej. Min bil blev stulen i natt. Va? Och jag andra också. På riktigt? Jag kom ut på parkeringen. Det är helt otroligt. Min lastbil, min företagsbil, min pickup, mitt allt. Som stod på, ja, liksom, på parkeringen utanför mitt hus, ja. Helt otroligt. Mm. Alltså jag är helt chockad. Ja, jag är helt. Om den kostar typ 30 000, men fan skäl en bil för 30 000. Vad ska de göra med den? Man kan inte sälja den. Klassförakt, lite i det uttalandet, absolut. Men jag förstår att du är frustrerad. Vad fan, tog du klassföraktet? Åh! Den hade jag velat ta, det hade jag tagit Big Five. Ja, det hade du. Ja, på föreläsningar. Klassföraktet är det enda man kan stå för offentligt. Ja. Det kan man aldrig. Jo, för du är klädd lite som en tjuvjägare idag. Ja. Mm. Just det. Mm. Jag gillar det. Tar du en liten sniper. Det ser ut som att du är nära med Felix Herngren. Sanna har sin GV-look idag. Ja. Ja, det är jag lite GV. Mm. Ja. Alltså, vad tror ni om den här snubben då? Elingenjör och klassisk kille som gillar fotboll. Hur med det? Gustav heter han. Om det är han i skringen. Alltså det han letar bland sina patrons. Ja, jag vet. Som jag är bara duktig tänkte på det ena och det ifall, men du vet inte vem det är, Björn. Nej. Känner du honom, Lisa? Mm. Eller jag känner en som heter Gustav. Ni har hängt lite grann på sportbarer. Mm-hmm. Jag är en stor sporttjej. Mm. Ja, men vi, så jag vet ju såklart svaret. Ja. Ja, men ni vill ringa till Gustav och kolla läget. Ja. Vem vill prata med honom då? Tar du den? Ja, jag kan prata med Gustav. Hon ska nog se till att säga någonting stötande till honom. Ja, det skulle jag kunna göra. Så du hör honom i lurarna, han hör dig i micken. Oj, jag ska bara se att jag inte välter någonting här. Ser vi om han svarar på klockan. Det är så dålig form. Vi får helt till för träningsverk. Vad har de här tio tingarna? 10 över 10. Mig, va? En måndag. 10, ja, en måndag.
har någon partner där som kommer bli skitförbannad. Jag tror att jag var ett booty call. Tycker du att snacka fotboll mitt i natt? Gustav, Gustav. Älskling, vem är så ringa? Det är någon idiot som ringer. Du har kommit till 07099904. Det var telefonsvar kanske. Ja. Eller? Nej, det var snarkningar. Ja. Här är en annan också. Kan mycket sport. Men jag tänker att jag kanske känner någon. Ja. Som är Patreon till Tape. Ja, det måste vara en Patreon. Nej, det får också vara. Patreon. Tim, sport. Han har bara skrivit så här. Sport, 5 av 6. Absolut. Att han är, hur, är han har rankat sig själv. Bra. På en skala från 0 till 6. Ja. Det är väl ingen skala. Nej. Det är Tims skala. Tim låter helt jävla galen. Ring honom nu. Han är absolut vaken 22. Ja. Han har ingenstans att vara. Välkommen till roasten av Tim. Någon jävla anledning. Fransk stumfilm. Tim, din jävla idiot. Ursäkta, vi stör dig i någon jävla Malta-match. Det är också, det är ingen som vill svara i telefon. Alltså man tycker bara det är obehagligt när telefonen ringer. Om någon ringer så här sent en vardag. Det ser som att någon har svarat, men det är ingen som svarat eller? Hallå, är det Tim? Ja, det stämmer. Ja, hej. Jag heter Susanna Damic. Det är så här att jag är med i TP-podden. Eller T-podden, jag vet inte vad det heter riktigt. Men... Konstig glering att få. T-podden. Jävla skiten. Ja, och du är Patreon och också en livlina. Eller Patreon. Ja, Patreon. Ursäkta. Hör du med Tim? De andra håller på att stöka här. Jag hör. Okej. Stör jag dig? Nej, men vad kul att få veta att ni spelar in... Att vi spelar in en måndag kväll. Ja, precis. Det är fan dedication. Ja, det är det. Och nu är det så här, va? Att jag och Valle Westersson är samma lag. Och vi ska ha vår sista tårtbit nu. Och allting hänger på dig, Tim. Ja, ingen press. Nej, det är bra. För jag hörde att du själv sätter dig på en skala på 6 och är du 5 när det kommer till sport. Ja, om det är rätt sport. Så ta en riktig sport. Fotboll, tycker du det är rätt sport eller är det bara fjant? Ja, men det är bra. Det är bra. Det är bra. Ja. Okej. Och det här handlar om 80-tal. Vi kör TP80-tal. Så att du vet ungefär var du befinner dig. Ja. Ja. Vad gjorde du på 80-talet? Ja, mycket natt tror jag. Jag lägga sig ja, okej. Okay. Mycket natt. Ja. Ja, vad betyder det? Det betyder att jag var inte så gammal, men det är, vi får se om man har läst tillräckligt med böcker. Ja, okej. Okay. Här då. Jag önskar dig lycka till. Ja, detsamma. Jag förlorar ingenting om det här går åt helvete. Nej, absolut. Nej, det är helt lugnt, Tim. Jag har bara ditt telefonnummer och jag kommer ju inte alls att ringa och bara störa dig. Nej. Men från vilket land? Sjukt telefonnummer också. Det känns som ett sånt som folk betalar pengar för på Tradera. Är det så? Men nu ska vi inte störa här. För läsa av Tim? Nu är det. Ja, nu. Ja. För nu var jag, kände jag att jag blev lite nervös. Okej? Okay? Ja, kör. Och för att jag trodde du skulle säga hans telefon. Nej, gud, det skulle jag aldrig göra. Så att det var därför. Okej, Tim. Från vilket... 07. Okej. Från vilket land kom Asgeir Sigurvinsson som var fotbollsproffs i VFB Stuttgart? Vad hette han, sa du? Asgeir Sigurvinsson. Säger jag det fel? Nej. Jag bara flippar på att han säger vad hette han. Ja. Låt him vara. Jag har aldrig hört talas om honom, men det kan ju inte vara något annat än Island med det namnet. Kan det inte vara Färöarna också? Jo, det skulle vara att det känns som att det är betydligt mer isländskt namn. Nu är inte jag lika bra på språk som sport kanske, men
Men det räcker att du är bra på sport i den här frågan. Ja, det var ingen som sa något om att man skulle kunna där Norra ishavet namn. Nej. Vi chansade bara. Jag är bara glad att du svarade, Tim. Ja, nej, men det är... Som sagt, jag vet inte vem det är, men Asgir låter inte som något man heter på Färöarna. Inte? Vad heter man där? För jag kan inte ett enda färöst namn. Jag gissar att det alltså, känns mer danskt än norskt, bara spontant. Ja. Ja, vi får väl klura lite här. Vi fortsätter klura lite grann. Väckte vi dig förresten? Nej. Nej. Förlåt, kränkte jag dig? Du lät arg när jag frågade om du sov. Jag hade förstått frågan om det var 10 en lördag morgon, men ja. Nu är 10 en kväll. Så det är ingen konstighet. Jag blev lite förvånad bara. Ja, det förstår jag. Jag trodde inte ni spelade in så sent. Jag blev imponerad. Ja, okej. Okay. Vad fint. Det känns det värmer. Okej, okay. Jag säger tusen tack för att du svarade och för att du i alla fall gav oss en liten knuff i någon riktning. Ja. All right. Tack. Hej, hej. Bra, hej. Han håller honom på halsen och inte låter honom förveta svaret nu. Oj, nu vet jag inte hur det funkar. Skulle han varit med kvar? Nej, ni får, om ja, ni ska diskutera. Ring upp honom igen. Är det så? Nej. Alltså jag bara tänkte att, för att han visste inte. Nej. Han sa att han tyckte det lät mer isländskt än färöiskt. Just det. Ska vi säga Island då? Mm. Då kör vi. Vi kör på Tims. Vem är vi att säga emot Tim? Jag är rätt missnöjd med Tim, måste jag säga. Men visst. Ja. Jag tycker synd om Tim. Jag tycker inte han har 5 av 6. Om han inte kunde den styr med Asbjörnsen. Jag tror att det fanns en risk att ni hade landat i Island oavsett telefonsamtal eller ej. Ja. Och rätt svar. EU också Island. Såklart Island. Okej. Okay. Vi hade ju kunnat strunta och ringa Tim. Var det inte lite men som att få frågan? Men var det inte mysigt också? Jo, det var jättemysigt. Ja, det var så trevligt. Det kändes som du hade säkert. Bra intervjuteknik där. Ja, ja det var mycket radiovana som kom fram. Ja, absolut. Ja. Tack så mycket. Nej, men det ska du ha. Plocka er en plupp, för fan. Det var lite som att få frågan, från vilket land kommer Jukka Lunkasjärvi? Exakt. Och, ja, men exakt så kände jag också. Någon, men då är och det dra ut på pinan för motståndarlaget. Jag tyckte det var jävligt osportsligt. Nej, men ja, det var osportsligt. Ja. Det tycker kan du det? Ja. Att ringa? Var det det? Ja, alltså... I den här situationen... För jag uppfattade som att vi skulle ringa för att det hör till att man ska ringa någon i varje spel. Ja, så säga, vi kommer ju svara i Island, men vi kan väl... Jag tycker det är också det som du säger, Sanna, att det är liksom lite grann att man lockar in Patreons i... Hur fan ska du ha råd att köpa det här snasket? Vem kommer vilja ringa igen nu när du har suttit och sagt hur mycket du hatar Tim och allt han står för? Ja. Jag ångrar mig. Jag tycker det var jävla härligt att Tim svarade. Ni hade ju en härlig stund. Och jag tyckte det var toppen. Vi blev ju säkra tack vare Tim. Också lite tack vare namnet, tror jag. 5 av 6. Ja, lite tack vare att det hette så Island Islandsson. Fast det är ju det som är klurigt ibland. Du sa innan att du var dålig förlorare och nu märker jag men har vi förlorat nu? Vi har förlorat. Ah, vi har vunnit. Och jag tyckte det. Det var tråkigt att det blev så stök här på sist att vi inte bara verkligen kunde... Ingen fattade. Det var inte som när hon... Leidar Ambjörnsson gick in som första kvinna. Meri. Ja. Oh Bode. Ja. Mm. Första kvinna att bli 411 placerad i Vasaloppet. Men det var lite som att ringa, att man ska ringa för att berätta för någon att man kommer vinna. Ja, den postkodmiljön. Ja, och så ska vi sitta och lyssna på eländet. Och... Men visserligen, är man Patreon och Livlina, då vet man också att man kan bli uppringd precis när som helst. Alltså man är inte fredad för att klockan är 22 på en måndag. Det är tydligt. Ja. Det vet Tim. Mm. Det men vet är det Tim. Som sjuk tid 22 på en måndag? Jag tycker inte det. Jo, för ett samtal kanske. Från några... För jag har aldrig svarat. Men jag har inte Patreon till CP på den heller. Nej. Du har aldrig svarat. Nej. Om någon hade ringt med dolt nummer klockan 10 på kvällen. När jag slutar, dolt nummer är det väl inte? Nej, okej, okay, okänt nummer. När det står så, okänt nummer. När slutar du svara på okänt nummer? Vilken tidpunkt? 11-tiden. På förmiddagen. 23.00. Alltså då är det inte en organisation. Jag svarar inte efter 9 på morgonen på okänt nummer. Så då skiter jag i det. Nej.
Aldrig. Nej, men det är bara intressant efter... att veta. Nio på förmiddagen svarar jag inte på okänt. Förmiddagen? Jag svarar aldrig i telefon. Du gör inte det? Nej. Hur fick Björn tag på det? I och för sig, jag svarar. Du skrev väl? Just det, på Instagram. Det var också spännande. Ja, det är spännande. Jävla Instagram. Skit. Vilken jävla grej, va? Ja, men det är väl inte det vanligaste sättet att kontakta varandra? Jag tycker nästan. Jag har bara kontakt med Instagram. Jag har så jag är väldigt du har bara kontakt med folk på Instagram? I princip. Va? Gud vad sjukt. Ja. Men Messenger är väl vanligt? Messenger är väl också... Bara någon på Messenger. Flesta på Insta faktiskt. Fast för min du, Lisa, vad är din främsta kontakt ute mot världen? Messenger också. Men för min del som gästbokare... När det är personer som jag inte har haft kontakt med tidigare så känns det som att Instagram är liksom första. För att Messenger, det är inte lika många klick. Då är det ändå typ så här att man kanske först gör en vänförfrågan på Facebook för att annars hamnar man i någon sån jäkla liksom, där man inte ser överhuvudtaget. Så Instagram brukar vara ganska smidigt där, tycker jag. Det har du rätt i. Hur kom vi i kontakt med Tim? Till telefon. Nu Susanna ringde honom. Jo, men om vi och alla lyssnare vill prata med honom. Snälla, vi vet ju att han svarar fram till 21:10. Ja, absolut. Ja, 22:10. Nej, men då kan man höra av sig till mig så kan jag förmedla kontaktuppgifter. Okay. Ge mig en chans till på en grön fråga. Ja, för Guds skull. Mig och Björn. Ja. Det här är för ärans skull. Det här är förnedring alltså. Men jag kan inte... Alltså, det känns som att... Ska du ta den, Valle? Vi kan ta var sen. Ni kan ta var sen. Vilken skotsk grupp kallade sin första hitlåt Fields of Fire inom parentes 400 miles? 400 miles? Fields of Fire. 400 miles. Mm. Skotskt band. Glas Vegas. Alltså det är Glas Vegas. De är för sena. De är senare kanske. Glas Vegas? Ja. De var fyndigt. Jaha. Alltså från Glasgow. Jag kan inte något skottsband. Nej, vill ni ha Susanna? Okay. Ja, tack. De heter Big Country. Ja, jag vill inte ens veta. Nej, jag vet inte. Jag tänker inte lägga det på minnet. Nej, jag blir bara sur. Nu måste det vara något. Okej. Mm. Vem kallade sin LP Den döende dandyn och skojade om svenskarnas syn på sex? Det här... Ringer det någonting? Anders Glenmark. Va? Ingen aning. Ingen aning. Är det en översättning, Den döende dandyn? Vad betyder den frågan? Vad menas? Är Den döende dandyn originaltitel? Ja, det tror jag. Okej. Okay. Ja. Och hånade svenskars... syn på sex. Syn på sex. Och då för att den var så progressiv eller inte progressiv? Jag tar tillbaka det där. Du vet det där jag sa om klockan. Den som ringer. Jag tar tillbaka allt. Helvete. Hur ska jag nu? Nej, men det här blir bara värre och värre. Vi gräver ner oss. Vi står i ett hål och vi gräver för att ta oss upp. Fuck. Och det går jättedåligt. Den döende dandy. Men vänta, då måste man ändå sätta en klopp på den också. Nu... Vad svårt det här var. Jag vet inte. Vi vet inte. Vad var squash? Och paddel. Breda, paddla, fors. Är det uggla? Va? Ja. Det är Magnus Uggla. Ja, det är jävla fnisshoror. Okej. Jag försökte ändå hålla tillbaka. Jag började med ett fint, gulligt ord. Och sen så försökte jag komma på någonting mer. Men det kom bara... Men jag är kränkt så många idag. Jag ber om ursäkt. Nej, ni gjorde jättebra jobb. Namnet på avsnittstiteln. Era fnisshoror. Det hjälper ju när man har fucking levt på 80-talet. Men det... Nej, jag måste säga att vi har en viss erfarenhet. Vi har visst övertag. Men ni kunde ju väldigt mycket faktiskt. Men det var också ett aktivt drag att utsättas för det här. Jag tänkte att det här skulle bli tufft och att ni skulle ha ett övertag, vilket ni också visade liksom med bravur att ni hade. Mm. Men det var ju jobbigt att svara väldigt mycket fel. Ja, och väldigt mycket frågor. Jobbigt. Och visa att man kan väldigt lite om vissa saker. För att jag brukar ju vara... Alltså, det var ju jätteschysst mot mig, för jag har ju ändå lite minne kvar av kunskap från den tiden. Men hade efter typ 95...
det mesta borta. Mm. Så att det var, jag tyckte det kändes jätteskönt. Det kändes som att jag fick åka i en tidsmaskin tillbaka. Mm. Då är du hamnar lite där när du bara kommer ihåg liksom dina första minnen. Men ja. Allting, alltså så som, ja, men ja, precis. Björn, jag tycker att du utnyttjade dina minnen från 80-talet väldigt lite. Mm. De är men vad gjorde du? Alltså, vad är dina starkaste minnen, Björn, från 80-talet? Alltså, vad är det konstig fråga? Jag vet inte. Absolut ingenting. Du är inte född? Du var inte född på 80-talet. Jo, jag föddes 87 ja, på hösten. Okej, okay, jag bara för att du är så lång. Du måste ha levt jättelänge. Jag måste vara gammal alltså. Ja. Så jävla lång. Nej, men jag minns väl inte mycket från 80-talet. Okay. Men en dag med sen att det hänger ändå kvar. Det, alltså, det var inte så snabbt då. Alltså 85-95 kände jag. Derby Schmerby. Det var men om det handlar om ett album. Ja, det förstår jag. Förstår att du inte hade så bra koll på Deep Purple och sånt. Nej, precis. Och Dire Straits. Ja. Och, alltså ja. De hade jag kunnat. Hur går Sultans of Swing? With the Sultans. Sultans of Swing. Okej, det känner jag igen. Men hade inte för mitt liv kunnat få fram att det var Dire Straits om inte innan idag. Men det är roligt att du gillar Dire Straits så mycket. Gubbrocks ambassadör. Ja, älskar gubbrock. Det är det. För mig var det liksom ett litet, alltså, inte alls bra. Alltså, jag tyckte bara de var skittråkiga gubbar då. Mm. Men när du sjunger nu så låter jag, det nice. Ja, det låter precis. Jag gör dem rättvis. Ja, det gör du verkligen. Jag är som fan rent ut sagt. Ja. Det är ju ingen som ogillar Dire Straits efter att ha hört detta. Nej, ja, jag vet gud, nej. Vad tyckte du, Valle? Var det ett band som du gick alltså, jag på? Lyssna på albumet som heter Dire Straits. Alltså jag det med tyckte jag om när den kom, den Brothers in Arms-skivan. Ja. Tyckte jag var jättebra, men sen så blev de ju otroligt ute på 90-talet. Ja. Och sen dess har de ju haft liksom någon slags gubbrock. Det kanske är en fördel att jag inte har upplevt precis. Deras... Men nu är det oproblematiskt. Nu är det jättebra. Den här Sultans of Swing till exempel. Den spelas ju, blev man glad när den kom på radion. Och vet man, nu har jag 9 goa minuter framför mig här på motorvägen när den börjar. Ja, men har ni något sånt band som ni tyckte var liksom töntiga eller jobbiga eller inte bra när ni var kanske runt 15? Som sen att ni som tycker att för, vad ska jag svara här, Akon. Ja, men som sen som nu är så här, men det var inte så dumt. Åh, kul fråga. Om det är något som har varit som har gått liksom varvet, inte varvet runt, men jag är ju född 96. Ja. Så jag var ju 15. Precis. Mm. De har inte riktigt hunnit komma tillbaka än. Du gillar inte Dolly Style, men nu tycker du att de är helt... Exakt. Okay. De är så jäkla bra. Kultband, verkligen. Ja. Precis. Åh, vad bra. De präglade verkligen hela... Ja. Men då kanske du lyssnade på Yohio då på riktigt? Nej, det gjorde jag inte. Men jag var ju en... Var inte det typ... Gammal hon lyssnade på Dire Straits. Nej, men det gjorde jag inte då ändå. Nej. Men ett jag lyssnade på Muse, gjorde jag då. Det var då jag upptäckte dem typ. Jag vet inte vad det är heller. Vad sa du? Sjung Muse. Nej, jag vet inte vad det är. In a million vision bloom that the transmissions will you zoom. Fan, jag kan inte den alltså. Nej, kan inte. Det är Supermassive Black Hole och... Ja, det är bra. Ja, jag tror hemma lyssna på Muse. Jag tror du hittar på. Sunburn och... Men ett band som jag återupptäcker med jämna mellanrum som jag liksom som när de kom med typ så här första singeln och sådär så kände man ändå liksom det var precis rätt kontext för mig och jag gillade det. Och sen så kände man, sen blev de jävligt töntiga och var jävligt töntiga under lång tid. Men nu och med jämna mellanrum på senaste tiden så har jag liksom gått tillbaka och bara insett hur otroligt bra de var, framförallt första plattan, och det är Green Day. Ja. Green Day. Vem säger Green Day? Det har jag aldrig hört någon säga. Vad spännande. Green Day. Ja. Okej, okay, ja. Nej, du får säga hur du vill. Jag tyckte bara att det var intressant. Jag vet inte ens vad jag säger. Nu blir jag osäker på vad jag säger. Green Day är inte så konstigt, tycker jag. Var det bara jag som hajade till vid det? Nej, men Green Day kanske lite var, men inte så...
Det är väl alltså en anspelning på Red Day och Green Day. Alltså så här, eller hur? Nej? Green Day. Red Day. Green också, Day, om röd säger dag jag. Jag säger inte D-Day. D-Day. Ja, just det. Ja. Mm. Men om du tänker på att en röd dag i almanackan, då skulle du säga det på engelska. Heter det röd dag på engelska? Jag vet inte, jag har alltid bara tänkt att det var istället för röd dag så är det grön dag när man röker men gräs. Men det som är viktigt med inte. Den är ju inte att det är en dag, det är ju vilken färg dagen har. Och då säger man ju green day, tänker jag. Jag håller med dig, green day håller så himla väl. Ja, och det känns som att de hade en lång period när de blev så här emo och alla bara så här, fy fan vad det här är töntigt. Och de är så, det var liksom, de var som okreddigaste skate-musiken för att de var så mainstream. Och går man tillbaka och lyssnar på den Dookie-skivan nu, alltså är otroligt bra. Alltså är så jävla bra. Men det är väl lite så med sånt som blir för uppskattat. Även om det är, har rätt att bli så uppskattat, så får det lite bakslag mot dem liksom. Mm. Vid något tillfälle. Men är de aktuella med ny platta? Viktigare att det håller i längden. Det vet jag faktiskt inte. Har ni någon sån, har ni något band som är liksom era forever husgudar? Alltså som bara är så här, det här är The Goats. Alltså jag har The Clash med när jag hörde dem första gången. Clash. Sen har jag aldrig tyckt de var dåliga och det är de ju inte heller. Nej. Det är väl ingen unik åsikt, men de har ju gjort fruktansvärt bra musik och mycket musik. Mm. Och ingenting är direkt dåligt. Nej, och också liksom bra på många sätt. Ja. Mm. Inte bara musikmässigt utan Prince. Även vad de står för. Ja. Ja. Ja, jag har ingen sådan. Jag har inget nej. Ingen sån enskild artist. Nej. Prince är ju, nu blir, kanske du blir arg va, men det är ju världens mest överskattade artist. Va? Alltså av alla. Hur i alla menar kategorier. Jag tycker hur är han är bra? Alltså, jag tycker han är, alltså, är så va? Otroligt tradig musik. Det tycker va? Inte jag. Det tycker jag absolut ja, inte. Nej, det förstår jag som du, att du hade det som din husgud. Det var därför jag reagerade. Men jag har alltid tyckt att det är så jävla piss. Vilka låtar lyssnar du på då? Men jag har aldrig hört en, jag har aldrig hört en Prince-låt som jag gillar. Inte en enda. Va? Inte en enda. Det är ju sinnessjukt. Alltså, han är ju här, han är ju här. Han är mest där nere. Alltså, nej, jag menar, ja. Låtmässigt. Jag menar så, ja, sångmässigt. Ja. Vadå, tycker du inte heller om Prince? För han är så nej, bra, det fast inte. Han är kort. Okay. Alltså, jag hatar inte honom, men jag har heller aldrig... Alltså, jag lyssnade också på Purple Rain när den kom. Jag kan inte se storheten. Men, det. Men jag tycker så det är så stå. Tråkigt. Ja, det och han känns som att han skiva efter skiva efter skiva. Det liksom... Men det är, jag vet att det är väldigt många som gillar honom. Så att det, jag har också jag andra kompisar också som vet. Jag tycker han är hypermusikalisk. Och jag har så himla liksom, mycket han är respekt för. Bäst någonsin. Men jag kan liksom inte säga det. Jag är förvånad som det att han satt in 50 mickar i sitt hus. Bara för att han så fort han fick en idé skulle han kunna sjunga ut den så den blev inspelad. Och så kommer det ut något bättre än detta. Tänkte jag liksom. 50 mickar. Ja, men jag hörde det var en sån grej. Jag ska ha mikrofoner överallt. För det är ingenting som jag kommer på för att gå förlorat. Men låtar skrivna av Prince då, men framför dem någon annan. Den är ju bara Nothing Compares to You. Han har skrivit, ja. Mm. Nej, jag tycker att han har jättemånga jag gjort jättemycket bra. Ja. Men jag kan alltså jag lyssnar inte så mycket så när jag var yngre. Jag hade en storebror så jag lyssnade ju på det som han lyssnade på. Mm. En klassiker. Så jag har växt upp mycket med symfonirock, Genesis, Alan Parsons Project och allt möjligt sånt. Så det tyckte jag var ganska bra, vilket är ganska gubbigt. Men sen så har det varit med. Men The Who tycker jag väldigt mycket om. Mm. Det är också ett sånt gammalt band ju. Men jag tycker verkligen om det. Men annars, nej, jag har inget sånt band. Om det hade varit ett svenskt band så hade det hetat Vemmen. Ja, Vemmen. Det är jättekonstigt. Bandnamn. Ja. Otroligt bandnamn. Depeche Mode är också bra. Ja. Ja, det är det. Alltså jag tycker det finns jättemånga bra band, men jag har inget sånt och det är mitt go-to band. Nej. Jag tycker det går i perioder. Men vi kan enas om att Prince är i alla fall rent skräp. Nej, det kan jag inte hålla det kan med. Vi göra. Och det är skönt det. De enda riktiga husgudarna är ju givetvis Mary J. Blige. Rage Against the Machine. Oj, oj, vad bra. Jag har sett dem live. Det är ju fusk. Ja. Det hade jag velat göra. Ja,
Men om det är bättre för dig så var jag tvungen att gå innan det var slut. Aj, för aj. Att jag var väldigt ung. Mm. Jag kanske var 14 eller något sånt där. Och stod ju då längst bak för att undvika alltså. Morskvitt. Räknade snabbt ut. Ah, ja, det var det. Snyggt. Just det. Wow. Ja. Och var i USA och då så fort, för då var det massa förband inklusive Muse och Rise Against bland annat. Och så var det så fort Rage Against the Machine började så började ju liksom morspitterna där nere. Men så började också på balkongen alla röka på. Mm. Och då kände mina föräldrar såhär, bara, fan, två låtar men vi kan inte tvinga. Att du alltså, var på Rage Against the Machine-konsert med dina föräldrar? Det var för mycket fantasi. Jag förde in Muse som litet band som alla i familjen lyssnar på. Okej. Okay. Vid ett tillfälle. Mm. Men Raid, jag tänker som du sa med Clash att de har gjort mycket musik och allting är bra typ. Alltså Rage har ju gjort ganska lite musik får man ändå säga. Och men de har liksom inte gjort en enda dålig låt. Det skulle jag vilja hävda med bestämdhet. Att på deras album så finns inte en enda dålig låt. Mm. Är det lite fusk att bara ha gjort så få dock? Och... Ja, okej, det kan absolut. Men okej, och coverskivan får man ta en liten parentes på. En liten asterisk vid. Men de tre plattorna som är deras egna liksom, låtar. Inte en enda dålig låt. Nej, det är precis som det bandet Forbes. Som gjorde låten Beatles. Ja, oh, just det. På svenska. 1979. Ja, den kanske vi slutar på den med. Den kommer jag absolut att göra. Ja, det lägger vi in i slutet. Men Lisa, om man har inte fått nog av dig, din frustration, ditt vurmande för Prince och allt annat här idag, vad kan man höra och se mer av dig? Alltså, fokus nu är ju att jag har startat en ny podd som hade sitt första introavsnitt förra veckan. När släpps detta? Släpps det snart? Eller? På lördag. På lördag, oh my god, då kan man lyssna både på introt och det första riktiga avsnittet av min podd som är lite improviserad radioteater bland annat i apokalypsen. Så att det är en bra tag för att man ska bli nyfiken i alla fall. Mm. Och sen så vill man se mer av mig bara så kan man följa mig på Instagram. Det heter jag Lisa Dahlin som ju är mitt namn. Mm. Och att jag även hänger på Twitch och streamar där. Just det. Och det vill jag också ha sagt till mitt försvar. Jag hade inte kunnat mer om jag hade varit piggare idag. Men att vi precis avslutade 50 timmars stream. 50? 50. Oj. Ja, det är sjukt. I eftermiddags. Den vården ska jag kolla. Ja, precis. Värt. Ha på i bakgrunden i 50 timmar bara. Så kom in dit. Där heter jag Dally Lisa. Men det går också att hitta via min Instagram. Mm. Så. Kul. Kul och skoj. Valle. Mm. Hur ser det ut för dig? Man får gärna hålla utkik efter min stulna lastbil. Ja. Röd Volkswagen T4 pickup. Ja. Men det är ett rättsligt ärende nu så vi kan inte kommentera för mycket. Det är ett rättsligt ärende. Eller du har inte... Jag har polisanmält. Ja, jag menar det. Ja, ja, ja. Visst. Får man inte lov att prata om det då? Alltså, mina jurister brukar avråda mig från att kommentera. Tänk om bovarna har sin egna podd där de säger att det är deras och så blir det så bråk över det här. Mm. Tjuvpodden. I tjuvpodden. Jag vill bara säga att TP-podden som sådan tar ingen sida i det här. Vadå? Hur fan kan du ta sida i min stulna bil? Det är fruktansvärt. Jag tar passagerarsätet. Snyggt. Jag är på din sida, Valle. Och hela TP-podden och produktionen ställer sig bakom. Tack så mycket. Jag hoppas aldrig hitta din jävla bil. Vad är det? Beatles gav oss sin musik. Yesterday var den var fin. Alla älskar melodin.